Ja, kära vänner. Vad fantastiskt det är. Det är så fantastiskt att få vara en del av det här tillsammans med er. Det måste man ju tillstå. Annat är inte längre möjligt, eller gives icke, som man plägar säga ibland. Ja, jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt, baserat på en amerikansk stingoperation. Geofencing, spatial datainsamling. Tänk om de har kollat på alla väldigt länge. Även på den sida som är tänkt att medverka till vad som nu kommer och håller på att ske. Tänk om det är så. De kanske bara tänkte vi river det här, sen får det bli vad det blir. Men kanske de inte gjorde det. Nej, det verkar inte så. De kan ha tänkt något annat också i förlängningen. De kom på att de skulle ägna sig åt strategisk planering i rivningsarbetet. Men inte i uppbyggnadsfasen. Det här gäller ju inte bara nationellt för enskilda länder, utan det här gäller internationellt, globalt skulle man kunna säga. Det är en global verksamhet, det här folkbildningsprojektet. Det är dags att tänka lite på det nu, tror jag faktiskt. Jag tror att det ligger i tiden helt enkelt. Ja, vi skriver den 23 i nionde Guds år 2022. Allt ett med andra ord. Ja, Gud alltså. Och det är sista veckodagen, men det är sista vardagen den här veckan. Och det är fredagen. Och på fredagar har vi som alltid, tada, fredagsmys. Ja, så är det faktiskt. Och ni ska som alltid ha det största och tack för allt ni gör. Det är fantastiskt. Och tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karinnorberg.se. Och som alltid ett jättetack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och som vanligt under poddarna med allt vad det innebär. Och ja, Free People's Movement där. Vi har strax den första över 50 000. Kom igen nu. Skynda, skynda, skynda. Amerikanerna undrar. Det börjar komma i, vad ska vi säga, i någon form av konvergensfas här nämligen. Det börjar ske någonting med de här Mackety-kartorna. Vi ska prata lite om det alldeles strax här. Det där verkar speciellt. Det räckte inte med varken ryggen, det kom jag på. Men när jag fick den där i händerna så kan man väl säga att nu jävlar ska de få. Jag kan nog ha uppfattats lite ostyrig på sina håll, skulle man nästan kunna säga. Jag tyckte jag nyper till där det känns bäst för mig helt enkelt. Och det kan jag säga på, ja, från djupet av mitt hjärta med den allra högsta graden av ärlighet faktiskt, att då hade jag inte liksom, ja, bortre Asien som främsta fokus. Det var ju inte så alltså. Nej, det hade jag inte alltså. Och det här liksom känslan för koordination länder emellan, den, alltså där alltså. De fick väl sköta sitt liksom sådär lite grann. Ungefär som, ja, tidigare när jag uppfattade, eller som jag såg det då, så länge de skiter i mig va, så skiter väl jag i dem. Och det var väl lite så här sköter själv och skit i andra attityd egentligen. Men ja, så var det i alla fall på den tiden då. Det tog lite tid när jag förstod att jag får nog fan hela tiden ta ett större ansvar, inte ett mindre. Det var den här viljan till att ta ansvar som var lite sådär, ja, det var inte den klarast lysande stjärnan då, om man säger som så, på himlen. Och ja, som sagt, det är det handlar om. Det handlar om att utveckla sig själv. Det handlar om att klara av att förstå då att de här känslogrunderna, värderingarna, de spelar liksom en viss roll i de här sammanhangen. Man ser inte så mycket utan att se det utifrån sig själv. Någon räknat ingenting alltså.
Utan sig själv så finns man ju nämligen inte. Så det blir svårt allt det där. Ja. Och här hemma är det ju nu lite sådär snudd på komiskt, i vart fall dråpligt just nu. Det är alldeles uppenbart för en var och se alltså. Och ja, skulden ska läggas på dig och den ska läggas på mig och det ska döljas vad den verkliga orsaken är till elbrist här och vad det här är för system och prisbildningsmekanismen till. Inte kan det väl vara så dumt att den elleverantör som har som högsta produktionskostnaden, alltså lägsta verkningsgraden på sina insatser. Alltså det blir prisbildningsstyrande alltså. Kan det vara så jävla dumt? Ja, man får tänka till här nu ordentligt. Ja, verkligen alltså. Ja, vi var med den där exporten alltså och transmissionskapaciteten, 170%. Hur var det med det där egentligen? Ja. Ja. Finns det skatt inblandat i de här siffrorna överhuvudtaget? Eller är det liksom inte så? Nej. Jag vet inte. Det kanske någon vet. Jag vet inte. Vem sätter priset då? Ja. Och varför har vi de här serverhallarna här för? Har du någonting med, ja, jag vet inte, datalagringslagstiftning kanske? Eller hur är det där? Eller lagstiftning om datalagring kanske heter det. Kan det vara en del av det här? Jag är inte säker, är ni det? Vad sa du? Sluta med det korkat, din dumma jävel. Okej, jag ska skärpa. Jag ska det. Mm. Vi har väldigt mycket frågor helt enkelt. Och en sak vet vi i alla fall. Tillsammans, då gör vi hela skillnaden. Det är så det är alltså. Och det här gör vi för jävla bra tillsammans nu. Och det är bara att stå på. Det här kommer att gå vägen. Och vi ökar takten helt enkelt. Vi tar lite lärdom av mitt varnande exempel där och tänker liksom lite för mycket på mig själv då, eller på, ja, jag kan ta det här för svenskt vidkommande då som jag såg det då, men ja, jag vet inte. Det ska, kanske inte var så där. Det fanns något litet asiatiskt land där som, ja, det är någon slags karbon eller förlaga så där va, tror jag. Hon är nära Nobeltanten där. Jag kan säga så här att då ja, ja, 6, 7, 8 där kanske, eller 5, 6, 7, 8 eller ja, ännu tidigare, då ska jag inte säga att jag visste väl kanske att det fanns, men ja, men det var väl inte så mycket mer heller då. Mm. Ja, hon hade ju fått en Nobelpriskärring i alla fall. Ja, ja, så kan det ju vara ibland. Näringslivet i Falkenberg är på hugget helt enkelt. Alltså. Och de tycker man ska sänka inomhustemperaturen med en grad. Alltså. Så minskar man konsumtionen. Alltså. Ja, jag vet inte. Kan det vara så där? Ja, är det bra idé det här? Vad säger det här egentligen att det går hem med de här grejerna? Säger det på något vis att folk är liksom rädda? Ja, det gör det faktiskt. De är rädda för förändring. De håller hellre fast vid status quo. Mm. Det är bara så. Och hur ska man få folk att liksom agera i det här? Man kan ju skriva massor med uppmaningar hit och dit. Att vi måste göra någonting. Vi måste höra av oss. Vi måste kommunicera vår syn på tillvaron med andra människor. Mm, för att bringa samförstånd, för att skapa ett utrymme för förbättring. Alltså krattar man ner sen myllan, gödsla lite där, för att få en korrekt problem, eller en bättre problemformulering som beskrivning av verkligheten. Det är ju så, och det är ju tillbaka till det gamla barnet. Det blir mycket ekonomi alltså, och man måste nog ta till sig det här med skuldmättnaden. Svårt och tråkigt och krångligt för många, men ändå, alltså, det gäller att ta den striden med sig själv alltså. Det är bara så. Det går inte hur lätt som helst alltså. Nej, det gör det inte. Man kan säga så här att när man har tagit den striden och konstaterat då att det här är ju liksom vad det är, då kan man ju säga, då kommer ju rätt många av de egna värderingarna lite på skam, för då är pengarna helt plötsligt, ja, det är en bluff liksom, rakt av. Det är ingenting som... Det är ett verktyg. Ett manipulerat verktyg också. Det är som en skiftnyckel till en liten mutter. Fast nu
blir den bara större och större och tyngre den här skiftnyckeln. Nu orkar man knappt lyfta den för att skruva åt den här lilla muttern längre. Den går knappt att lyfta från marken i marklyft alltså. Och då väger den inga 350 eller sådär eller något sånt där lite tyngre, utan den väger nog bara hela jorden. Ja, det håller på att bli lite sådär alltså faktiskt. Ja, och Danmark då sänker energiskatten med 90%. Vad gör de sådär för? Visar de någonting? Hur är det med svensk energiskatt? Finns det inblandade i de här olika energislagen? I någon utsträckning? Spelar det någon roll alltså? Påverkar energiskatten prisbildningsmekanismen rakt igenom på något vis rent utav i så fall? Allt det här är ju i och för sig teater, det ska man ha klart för sig också. Alltså, men man får samtidigt då sätta sig in lite i det här för att förstå den politiska retorik som förs då opinionsbildningsmässigt och har förts. Nu börjar det ju spåra naturligtvis, för medierna har inget val längre. De sitter där de sitter så att säga och ska dit de ska hän. Så är det. Ja, det där är ju en sån sak man måste fundera lite på också. Det här med pengar att göra det också. Det är hela tiden de jävla pengarna. Och det här med att pengarna, vad är det för någonting? Att jävla tjat mig om det där. Enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Och de här energibolagen, är de någon form av aktiebolag kanske? Har de någon jävla lagstiftning som gäller i något sammanhang? Jag bestämde mig för att ta tag i det där lite grann i alla fall. Och jag har gjort det förut massor med gånger, men det var som vanligt lite... Det var inte moget, men nu känner jag definitivt att det här är moget att ta den diskussionen lite grann. Ja, ni är fantastiska. Ni har utvecklats helt otroligt från vad som var tidigare. Och jag blir verkligen glad när folk säger att ja, det är för jävla konstigt egentligen. Man tror man är upplyst och sen kommer man på att det är man ju inte alls det. Det finns ju alltid något nytt. Ja, det är så det är alltså. Det finns alltid något nytt. Det är bara det alltså. Jag menar... Ska jag vara ärlig liksom, och det ska jag vara, då Myanmar 2005 för mig. Jaha, liksom. Ja, jag ska inte säga så här, skiter väl jag i liksom. Då, men på den tiden kanske det var mera då liksom, att det är det här jävla råttbot jag vill åt liksom. Så. Ja. Och så då. Ekobrottsmyndigheten i Sverige är ju en, vad ska man säga, etablerad och erkänt skicklig institution alltså. Det vet ju alla. De tar ju bara... Och de har nu kommit fram till då, efter moget övervägande naturligtvis här på fredags eftermiddagen, och man uttrycker att det kan finnas en anledning till att utreda om Ericsson har begått brott alltså. Det här är alltså efter Ekos avslöjande om att telekomjätten fortsatt att exportera till Ryssland, trots att företaget vid upprepade tillfällen uppgivit att uppgett, skriver man då. Ja, uppgivet menar de säkert. Ja, att alla leveranser till kunder i Ryssland har avbrutits. Man är tvungen att gå ut med korrekt information, säger kammaråklagare Jan Leopoldsson. Och jag vet inte riktigt hur man ska tolka det här egentligen. Det är klart att Ekobrottsmyndigheten har ju inte gjort sitt jobb någon gång, och möjligen så finns det väl anledning att tro att de är tvungen att revidera sin egen självbild lite grann här. Och kanske redan har börjat med det alltså. Faktiskt. De har inte tagit uppgiften på riktigt allvar, känns det som. Så. Det kan inte vara mening, eller i vart fall inte Guds mening alltså. Inte efter kejsar Konstantin och Athanasius på, ja, där vid 325 efter Kristus och Nicea. Då kan det inte vara Guds mening, för då tolkar ju de Gud för vad det var. Så där, på tal om att rätt mycket kan vara korrumperat här i världen. Ja, man vet inte. Frågan är väl så här kanske egentligen då, snarare om man ska ta det mer direkt. Så här, vad säger egentligen Department of Justice, för det är väl de som bestämmer över Ericsson ändå, va? Det tror det var en obestridlig alltså sanning. Det här är ju jättekonstigt. Om nu Department of Justice har full kontroll på Ericsson,
och har det hela tiden, har haft det hela tiden under den här Ukraina-konflikten. Är det inte någonting som är lite mystiskt? Liksom lite sådär, men borde de inte, det är liksom ungefär som att ja, Stockholms superfosfatfabrik i Ljungaverk sålde tungvatten både till Adolf Hitlers liga och till Manhattan-projektet. Men borde inte någon av parterna tyckt att det var lite onödigt liksom, va? Var det riktigt lämpligt det där? Kan inte sluta sälja till de andra åtminstone liksom? Nej, kanske inte var så, va? Ja, och ingen av dem tyckte protestera något vidare högljutt. Alltså, sen kan vi lämna det här ändå att Christian Birkeland där, han hade ju liksom själva, inte bara temat för det här ämnet då, klart redan tidigt på 1900, kan vi kanske lämna därhen. Men det är lite konstigt ändå det här, alltså att Department of Justice bara går med på det här hur som helst. Alltså. Men man kan väl säga så här att det amerikanska spelet mot, eller med, den här entiteten som är i fråga här och nu alltså. Det har ju varit under rätt lång tid tydligen alltså. Och det är uppgående i validitet då, eller viktighet eller värde då för den amerikanska staten till formen av ett nationellt säkerhetsintresse. Jag är inte övertygad om att det finns så många högre skattade företeelser än så. Och ändå så säger de ingenting. Inte det lite konstigt, tycker du inte det? Eller beror det på någonting? Det måste ju bero på någonting att de inte säger någonting, eller hur? Jag menar, de har ju uppenbarligen en rätt så rejäl hop med sanktioner införda mot Ryssland i det här. Och när deras eget nationella säkerhetsintresse pysslar med den här typen av ja, faciliteter. Sanktionsbrottsfaciliteter skulle man nästan kunna kalla det för. Ja, då är det konstigt, är det inte det? Det tycker jag faktiskt. Man borde nästan tänka sig att, ja, konstigt. Det kan ju vara så att det är koordinerat på något vis det här alltså. Det där locket ni vet på ja, pyramiden så att säga, som man håller så den inte växer någonstans den där. Och det är bara högst upp så de vet om att det där locket finns. De andra nedanför har liksom inte fattat att, ja, chefen är påskruvad så det räcker helt enkelt. Den här där vägången full med, ja, gud vet vad alltså. Det här är ingen munter tillställning på sina håll, det törs jag garantera. Det blir ju lite så här slokörat också numera. Allt oftare, det ska man nog kunna säga. Ja, det är lite kul faktiskt, det får jag faktiskt säga. Och ja, i de här sammanhangen så är ju de här internationella organisationerna en företeelse som man får faktiskt tänka lite på. Vad har de här egentligen gjort för någonting under hela tiden under sin existens? Har det blivit bra liksom? Blomstrar de platser där FN har haft trupp då? Är det fred och demokrati så det räcker och blir över där? Eller är det på något annat vis kanske? Jag vet inte. De här freds- och demokratisträvandena, vad har de lett till egentligen? Libyen. Irak. Syrien. You name it. Vi kan säga så här, Afghanistan. Är det någonstans som det har lett till någonting annat? Kan man inte nästan säga att det ser ut som det är satt i system lite grann, va? Och de här krafterna bakom bildandet av de här överstatliga organisationerna som EU, NATO och så vidare. Att det råkar vara samma gäng då. Det är konstigt. Som säljer tungvatten både till Adolf Hitler och till Manhattan-projektet. Som inte får en smäll på skallen med klyvyxa av amerikanska justitiedepartementet för att de bryter mot amerikanska sanktioner. Ja, man får ju nästan
kalla kårar. Optiken är ju, vad ska man säga, om man bara stannar upp och tänker efter lite och så att säga värderar ut det här ur andra perspektiv. Och, men titta här, liksom, det är fan inte det konstigt. Om man nu, när man ser en sån där rubrik tänker man, men vad fan, det är ju amerikanska justitiedepartementet som har, det är deras fögderi där de har ju full kontroll på det där. Mm. Har de missat det här då på något vis? Jag trodde det var därför de skulle ha sån kontroll för att se till att de inte mutade ISIS och ägnade sig åt den här typen av företeelse. Och det gick ju för övrigt inte att fälla dem för det inom svensk rätt. Mm. Är inte det här konstigt? Jo, faktiskt alltså. Och nu har det gått så långt så det utbryder till och med ordkrig alltså när de olika nyckelspelarna ställs öga mot öga i FNs säkerhetsråd. Det är ju förfärligt ju, eller hur? Och Lavrov flydde säkerhetsrådets möte enligt Aftonbladet. Ja, det må man ju säga. Det måste ju vara hemskt det där. Och om man sätter sig i Sergej Lavrovs situation så han måste ju åtminstone spela en teater av. Att det här är för jävligt alltså. Mm. Måste ju vara så. För det måste ju vara någon som amerikanska justitiedepartementet, det vill säga de delar som inte är helt genomkorrumperade och ruttna alltså. Det gamla vanliga med vad ska man med dem där till liksom. När det gäller underrättelsetjänsten om vi kommer tillbaka där också. Ja. Ja, Putins, Vladimir Putins högra hand, Sergej Lavrov, anklagar världen för russofobi och stormar ut i det här mötet i alla fall. Jag noterar att ryska diplomater flyr nästan lika snabbt som ryska soldater, pikade den ukrainske utrikesministern då. Det var ju fantastiskt roligt, vilken vits alltså, vilken finess. Mm. Och speciellt när verkligheten är kanske inte riktigt överensstämmande med den utsagan, kanske. Mm. Ja, absolut kan det finnas snabba tillbakadragningar, men att det skulle bero på någonting annat är att man valde att göra så ur ett strategiskt perspektiv sett till den slutliga målsättningen, det kan vi nog helt enkelt glömma. Ja. Jaha, och spänningen inför det här mötet var ju påtaglig då och för första gången sedan Rysslands anfallskrig mot Ukraina, formuleringarna är ju för vad de är då eller vad de är, mot Ukraina skulle flera nyckelspelare i konflikten, Ryssland, Ukraina men också Kina och USA sitta ner tillsammans kring det kända hästskoformade bordet i FNs säkerhetsråd. När Ukrainas utrikesminister Dmitry Kuleba redan före mötet fick frågan om reportrar om hur han skulle hantera och sitta i samma rum som Putins andre man. Sergej Lavrov svarade han skämtsamt. Jag kommer att socialt distansera mig, log han. Och det är nog riktigt alltså. Det bör han kanske göra i det här läget. För det handlar ju om folkbildning det här. Det handlar om att, ja, sista man på plan ska också med. Han är också med i spelet. Alltså vem? Ja, sen blir det några som aldrig kommer in på plan och sådär. En stor publik bara. Men, det är ju lite så faktiskt. Så det är inte osant på något sätt alltså. Jaha, och FNs generalsekreterare Antonio Guterres inledde genom att tala till utrikesministern om att rapportera att rapporter uppvisar en hel katalog av grymheter i Ukraina. Och det kan man väl utan vidare spisning hålla med om. Det är ju naturligtvis så. Jag menar det här med att ägna sig åt artilleribeskjutning mot Donetsk och Lugansk. Alltså den för detta ukrainska enklaverna där. Mm. Det kan man väl inte säga är sådär jätteschysst va? Det är väl lite elakt. Det kan man nog säga, ja. Summariska avrättningar, sexuellt våld, tortyr och annan inhuman och nedvärderande behandling mot medborgare och krigsfångar. Mm. Det är ju det. Men frågan är vem som har gjort det här alltså. Mm. Jag tror att Ryssland gjorde på något vis en skärpning av sin strafflagstiftning i de här sammanhangen. För inte alldeles för länge sedan i alla fall. Nej, var det ganska nyligen till och med skulle man kunna säga. Mm. Och den signalen säger kanske någonting. Den kanske säger att vi uppfattar det som väldigt viktigt att vi uppför oss på ett klanderfritt sätt alltså. Mm. Oklanderligt. Mm. Varför är man så viktig om det? Nu går det inte ut på att vinna det där kriget. Om vinnaren skriver historien kan man ljuga mycket som helst.
Finns det egentligen vinnare i något krig? Eller finns det bara förlorare, tror jag? Mm. På lång sikt är nog svaret ganska enkelt faktiskt. I den meningen. Ja, alla de här anklagelserna måste bli noggrant utredda för att se till att vi utkräver ansvar, sa han, utan att peka direkt på Ryssland. Har man sett på fan alltså? Ja, det är ju det alltså. Men det var nog varken Rwanda eller Myanmar som låg i märket. Nej. Mm. Vad kan det här vara? Kan det vara folkbildning, tror jag? Jag vet inte. Ja. USAs Anthony Blinken fyllde i luckorna i sitt tal till rådet. Det blir lite mer vulgärt då naturligtvis. Vi kommer inte att tillåta att Putin kommer undan med det här. Nej, det är helt riktigt. Det kommer de inte att göra. De kommer inte att tillåta det. Och det beror ju liksom på vad Vladimir Putin har gjort i den meningen också. Mm. USA kanske inte ens behöver försöka se till att inte han kommer undan. Så det kanske inte är så illa som det har på något vis förmedlas i medierna. Kan det vara så? Det kan kanske vara det alltså. Men en av huvudpersonerna fanns inte på plats för att höra land efter land fördöma Rysslands invasion då. Ja, jag vet inte egentligen. Den ryska utrikesministern Lavrov anlände nämligen hela 90 minuter sent då till mötet. Det var konstigt alltså. Ja, och han stannade ju dessutom ända för att framföra sitt eget tal, va? Innan han flydde då sådär. Han var inne och snackade och sen drog han igen. Mm. Det var ju också en konstig värdeladdning på det beteendet alltså. Signalvärdet, vad var det egentligen? Jag vet inte. De här FN-människorna och de här människorna i olika länders regeringar, de som sitter i FNs säkerhetsråd där. Kan de ha förstått vad det är som händer i de här sammanhangen? Har de underrättelsetjänster? Ja. Sådana där som inget utrikesdepartement på planeten klarar sig utan. Ja, just det. Mm. Och de där, de är beroende av någon form av telekominfrastruktur jag har hört talas om. Kan det vara så? Stämmer det? Hörde jag på stan häromdagen. Ja, jag vet inte det alltså. Mycket, mycket märkligt. Lavrov målade hur som helst upp en egen bild av kriget alltså. Han anklagade världen för russofobi och kallade Ukraina för krigshetsande nazister. Han framförde också sin ilska över att västerländska länder pumpar Ukraina fullt med vapen. Ja, anklaga och anklaga, men i alla fall han gjorde det då. Och sa att han noterar hur allt fler ledare talar om att utreda krigsbrott Ryssland påstås ha begått. Allt är bara propaganda. Ja, antingen är det ju som Lavrov säger alltså. Eller också är det ju då precis tvärtom. Alltså som västerländska medier säger, det är bara så. Det är det ena eller det andra nu här alltså. Man får välja helt enkelt nu någonstans. Vi befinner oss i den situationen. Alltså nu är det avgörande vägvalet för dörren. Ja, och det här går igen på massa ställen nu alltså. Ni märker själv hur plattformarnas algoritmer har förändrats. Mm, det är en helt annan femma helt plötsligt här. Mm. Kan det vara en del av det? Har man på något vis koll på det här? Vi kommer tillbaka till det med en gammal marketingkarta. Jag har en... Ja. Hur mycket som helst alltså. Jag var ju på den tiden då ganska så här, ja, misstänksam av, inte som nu så här liksom soft och så, utan jag misstänkte att alltid någon, för någonting i alla fall, så det var alltid något jag misstänkte någon för. Och ja, och det där var liksom, det där skulle ju aldrig finnas uppe, det är samma sak som med den där några arkiven där. Och jag drog väl ut liksom kubikmetervis med handlingar ur de där arkiven, för de var öppna, så slogs de där igen då. Jag tänkte, vad är det? Sådär. Ja, men det var inte den ändan det låg liksom med arbetet sådär. Och ja, sitta på med pappers A4-sidor och leta efter information sådär. Så det, som sagt, det är bra med datorer på det viset. Ja, och...
Därefter lämnar i alla fall Lavrov säkerhetsrådet med snabba steg alltså. Han har lämnat kammaren, jag är inte överraskad. Jag tror inte herr Lavrov vill höra det kollektiva fördömandet från det här rådet, konstaterade Storbritanniens James Cleverly. Okej, okay. Ja, visst. Ukrainas utrikesminister Dmytro Kuleba satt endast ett par meter från Lavrov när ryssen höll sitt tal, utan att röra en min alltså. När det blev Kulebas tur att tala riktade han en ordsmocka mot Lavrov. Jag noterar att ryska diplomater flyr nästan lika snabbt som ryska soldater. Ryssland ska veta en sak, de kommer aldrig lyckas döda oss alla. Och det är ju också helt sant alltså. Inte ens om de försökte skulle de kunna göra det. Så det är ju liksom ingen... Nej. Det var inte osant. Och som sagt, det här handlar ju om... Inte till någon liten del om semantiken. Alltså det handlar om orden, ordens värdeladdning, signalvärdet i informationen. Mm. Och nu gäller det alltså att läsa det kontextuella. Mycket av det här handlar om det helt enkelt. Det handlar om språket. För det är med språket vi kommunicerar. Till största del. Mm. Eller mest precis. Det är därför språket har utvecklats. Det är svårt att med gester och så vidare. Och feromoner och såna här grejer kommunicera. Ja, så att säga. Till förståelse som är nöjaktig i alla fall när det gäller samhällsutveckling. Det går ju liksom på det enskilda planet gällande de mer primära eller primitiva känslorna. Men om man ska upp på samhällsnivå, då måste det tillspråkas alltså i kommunikationen. Mm. Sådär. Jaha. Och ja, folkomröstning som sagt idag i de här republikerna då som har förklarat sig själv självständiga, men kommer tillbaka till det också. Och ja, Macron han föreslår att covid är anledningen för Ukraina-konflikten och det behöver han ju faktiskt inte ha fel i sak. Alltså i det avseendet, alltså, man behöver ju inte ha fel i sak, det kan man ju faktiskt, man kan ju säga det alltså. Och till och med anföra att det måste ju vara så alltså. Och om man då lägger till då den här gensaxen CRISPR i Umeå då, och militära biovapenlabb i ekvationen som vi tar glatt hit till Sverige och så vidare. Eller medierna påstår att vi gör det i alla fall av någon anledning. Mm. Ja, det är ju konstigt. Kanske. Eller också är det ju inte så konstigt men är så ändå då. Mm. Det där får man ju fundera lite på alltså. Och ja, den ryska utrikespolitiken angående Ukraina dikteras av president Vladimir Putins nycker snarare än rationellt tänkande har hans franska motsvarighet Emmanuel Macron hävdat. Och det får ju stå för sig själv alltså. Det står ju upp och bär sig själv alltså, som det gör och ingenting annat och det är bra. Så det tror jag inte på allvar tror liksom att den här gamla agenten då som i ena ögonblicket är så listig och smart så hela västvärlden kissar på sig i alltså de har pissat stövlarna fulla också vid det här laget. Mm. Men å andra sidan så är jag liksom det är ju ja det är lite så där med konsekvensen. Mm. Det är inte riktigt konsekvent tänkandet alltså, nej, eller uttrycket. Ja, Macron spekulerar om Putins tankesätt och skälen till att han beordrar ryska trupper att gå in i Ukraina i slutet av februari under en intervju med CNN:s Jake Tapper på torsdagen alltså. Och ja, jag har ingen rationell förklaring. Jag tror att det är en serie av förbittring. Det här är en strategi för hegemoni i regionen och jag skulle säga att det är en post-covid-19-konsekvens, isolering, sa han. Den franske ledaren hävdade att när Putin beslutade sig för att inleda sitt krig den 21 februari tror han att han gjorde det första misstaget, ett stort då. Och han bestämde sig för att sätta Ryssland i en situation att verkligen bli det nya kejserliga landet och att starta ett kolonialt krig. Det är fransman som säger det här alltså. Som fortfarande har tassarna på Afrika där länder betalar skatt i Frankrike. Mm.
Ja, det är lite motsägelsefullt. Det är som sagt, det är inte ett riktigt konsekvent resonemang, eller logiskt konsekvent resonemang i det här. Det är lite så där. Han ser inte bjälken i ögat på sig själv. Det är bara så alltså. Mm. Ja, vad konstigt alltså. Ja. Ja, den 21 februari undertecknar Putin order om att erkänna folkrepublikerna Donetsk och Lugansk som, som suveräna stater. Moskva lovade trupper att försvara de två Donbassrepublikerna och uppmanade Kiev att dra tillbaka sina styrkor från det territorium som de hävdade som sitt eget, vilket den ukrainska regeringen vägrar att göra. Ryssland inledde då sin militära kampanj mot Kiev den 24. Fientligheterna följde på decennier av ryska klagomål över NATOs expansion i Europa som USA och dess drev fram med trots sina löften om att inte göra det här då. Riktade till den sista ledaren för Sovjetunionen Mikhail Gorbachev. Och Moskva gjorde ett sista försök att lösa konflikten med NATO förra året när man krävde skriftliga garantier för att utbyggnaden kommer att upphöra. Det USA-ledda militärblocket vägrade och hävdade att vilken nation inklusive Ukraina har rätt att söka medlemskap i NATO. Ja, i CNN intervjun hävdade Macron att nu är det klart för alla att ledaren bestämmer sig för att gå i krig. Ledaren som bestämde sig för att eskalera är president Putin. Ja, Tapper frågade om positionerna för länder som Kina som erkänner Moskvas motivering för att motverka NATOs expansion samtidigt som de vägrar ansluta sig till den USA-ledda ansträngningen att beväpna Ukraina och straffa Ryssland med ekonomiska sanktioner. Macron avböjde att fördöma dem och det kan man väl säga så här. Jag vet inte hur många sätt det här ska uttryckas på för det ska bli klart alltså för fler människor, men det, man får ju ta det i steg alltså. Och ja, det går ju liksom, det som jag sa förra gången, det här med att det kommer alltså inte komma en amerikansk general som talar om så här att nej, men vi är ockuperade, ni har frånhänt er allt självbestämmande för ni är helt jävla odugliga och dumma i huvudet. Det går inte liksom. Det gick åt 350 000 man för att hålla styrning på Norge. Då hade man en bra skock med normen med sig också. Det var inte bara 50 personer i statsförvaltningen där som var inblandade. Det kan man lugnt konstatera. Mm. Och ja, Ukraina är ju inte något litet land på det viset alltså. Nej. Mm. Konstigt, konstigt allt det här. Ja. Ja. Ja, jag tror vi måste undvika att föreläsa för folk och säga att vi är på den goda sidan av historien, säger han då vidare makaronen. Jag tror att om vi har mycket respekt försöker vi förstå vad de står och vad de tror på, vad deras känslor är. Då kan vi nog övertyga dem, sa han då. Ja, eller kanske föra rationella argument i logiskt konsekventa kedjor alltså. Till saklig grund. Då kan det ju gå i land där alltså. Utan att gå på grund innan alltså. Mm. Men man får ju ta det i delar alltså. Mm. Det skulle ju liksom skära ögonen på folk. Men det där tror jag nog att de flesta kan ta till sig. Den franske presidenten försvarar sin historik av diplomatiska kontakter med Vladimir Putin och sa att de gav några positiva resultat. Han sa också att det skulle vara orättvist att kritisera Tyskland för att vara beroende av rysk energi i årtionden. Och det kan man väl säga att det blir väl ett rätt så kraftigt ifrågasättande av NATO och så att säga, den grundläggande doktrinen till NATOs existens. Alltså hålla Tyskland nere och Ryssland ute. Mm. Det kan ju vara så här alltså. Ja, Macron avfärdade Tappers kritik av FN som föråldrar och menade att det inte finns något bättre alternativ. Nej, men som sagt, när till och med CNN börjar kritisera. Det verkar som båda två inblandade i det här på något vis, folkbildningsprojektet. Är det frivilligt? Nej, jag tror inte det behöver inte nödvändigtvis vara det alltså. Det kan vara så att herrarna under galgen kände liksom en liten olustkänsla helt enkelt. Pirrade lite i nackhåren. Mm. Verkar tråkigt det där med att hänga. Faktiskt. Ja. Sådär. Makaronen är kokt alltså då. Skulle man väl kunna säga lite göteborgskt. Alltså.
Och när Mackety blev för mycket har vi en liten notis om här då då. Och de här Mackety-kartorna var ju väldigt, väldigt bra alltså. Och Mackety vann priset, eller när muckandet blev för mycket, så har rubriken satts till av skriftsällan. Mackety vann priset för Outstanding Use of Digital Technologies Small Site 2009 vid Online Journalism Awards som presenterades av Online News Association. Domarnas kommentarer om Mackety. Detta är imponerande ur teknisk synvinkel, en okej då. Även om jag kan förstå hur dessa diagram byggdes, imponerar på mig att de kan manipuleras, utökas, dras ihop, sparas, centreras, trimmas på den här nivån. Wow! Den här webbplatsens teknik producerar inte bara banbrytande och relevant journalistik, utan den låter dig göra detsamma. Mackety togs ner utan förklaring i slutet av 2017. Och det är ju liksom en åtgärd som man har gjort för att kunna hålla takten i det här. Alltså den här koordinationen av utvecklingsförlopp hela tiden. För att det går ju ut på att beskära den djupa statens handlingsfrihet. Och om det blir jävligt stökigt i Myanmar, så blir det stökigt inrikespolitiskt i USA. Och den här globalistparten, den är ju liksom inte hur stor som helst alltså. Den är ju i sammanhanget helt otroligt liten, trollkaren från oss alltså. Han har liksom bara två armar och två fötter. Och om man ska hålla på 10 ställen samtidigt, blir jättekrångligt alltså. På det viset. Och om det här handlar om övergripande problem av geopolitisk signifikans. Ja, hittills har aldrig någon annan fått bestämma någonting på det viset. Och det här måste ju passa in i husets planläggning. Helt plötsligt är det någon annan som upplever att den har kommandot nu. Ja. Det måste ju vara en otroligt resurstät människa eller figur eller entitet eller vad man ska säga. Som tar sig an där. Det går liksom inte där. Och han har ju husar till att de har varit tvungen att hålla det här precis som terroristceller. De ska inte veta om varandra helt enkelt. För då börjar det här spricka. Då börjar de ägnas åt utpressning på snedden och hit och dit och sådana här. Det går inte. Så det kan bara bli så här. Det har alltid bara kunnat bli på ett sätt. Egentligen. Sen har det bara varit en fråga om vilken väg tar utvecklingen till det som ändå måste ske. Så är det. Och den här Mackety-kartan alltså, det är här, nu har vi ändrat lite grann. Så vi brukar ju ha den här Investor i mitten. Nu har vi National Security Agency, och det är ju den här till NSA. Alltså den här som var inblandad i det här med Keith Alexander då, FRA-lagen, Centerpartiet, Annie Lööf, Fredrik Federley. Den där killen som smet också, han var någon... jobbade där på NSA som inom entreprenadfirma där. Edward Snowden var det. Han pratade mycket om det här. Den här Swedish Kings of Cyberwar. Och det är väldigt lustigt. Här man tittar hur de här sitter ihop. Om ni tittar på den här bilden på min sida, Facebook-sida där, så ser ni ju liksom att det ingår ju sådana som utrikesdepartementet och försvarsdepartementet och amerikanska underrättelsetjänstkollektivet till och med som organisation alltså, och skattemyndigheterna och allting. Det är ju liksom rätt så politiskt influerat här, och för att vara säker på att det verkligen är så här, och det är därför man har ju så att säga kunnat, man ju veta, det här har man ju känt till då, eller jag har känt till då sen jag tog ut de här kartorna då, för det är jag som har tillhandahållit dem nu då, så här också. Så då hittar man ju i det här Prism då, till exempel Microsoft, du hittar Yahoo, du hittar de här 7 för detta direktörerna i underrättelsetjänsten, du hittar YouTube, du hittar Google, du hittar you name it, Apple eller America Online eller vad du vill. Det finns liksom, det sitter ihop, och sen hur de här då sitter ihop med andra delar i de här strukturerna. Och det är ju liksom inte skitmycket att prata om egentligen. Och det har aldrig varit mycket att prata om. Glenn Greenwald finns där också. Och det där var jag ju ruskigt misstänksam. Och det var väl lite sådär... Jag gick med direkt på att Edward Snowden var så att säga en
vad ska jag säga, plantering. Men det här med Glenn Greenwald, alltså den journalisten som gjorde det där, han hade jag redan ögonen på när det här hände liksom. Ja. Och då, nej, vad fan liksom. Men det är som jag sagt hela tiden, alltså, man måste ha spelare på insidan, annars fungerar det inte det här, det går inte. Den här infiltrationen som har gjorts av samhället, den i sig måste infiltreras, korrumperas sönder. Korruptionen måste korrumperas sönder. Det är därför man använder lite förenklat att det krävs en tjuv för att ta en tjuv eller så. Och det här är samma sak då. Och ja, det här är ju lite svårt då för folk. De vill ju ha det här raka liksom. Att man griper, de frihetsberövar Hillary Clinton och hänger henne på Gitmo liksom. Och sen ordnar sig allt det här andra. De här strukturerna bara byter och allt dåligt de har gjort försvinner. Och så vidare. Och det är ingen där som behöver hållas till ansvar. Ju fortare man tar liv av den, ju mer snackar hon tydligen. Nej, alltså... Det är så barnsligt, naivt och dumt överhuvudtaget. Och sen, ja, är det någon som tror då liksom att det här har skitmycket att göra med frimurar eller numerologi eller you name it, eller dimensioner och energier och såna här grejer. Ja, men då, välkommen alltså. Man får tro på vilka tomtar och troll man vill, absolut. Alltså. Men man får samtidigt vara försiktig. Man måste värdera liksom... ur ett vidare perspektiv hela tiden. Man kan inte liksom hela tiden hemfalla åt att då, ja, vad ska vi säga, tro på, ja, så, saker som egentligen inte går att förklara. Det är inget lämpligt alltså. Det är ganska dumt rent ut sagt. Och jag tror att många i dagens läge skulle försöka, de skulle vinna en hel del på släpp det där lite grann nu alltså. Det är inte läge längre nu, utan det som kommer nu, det är ju det som, ja, har hållits tillbaka. Och det har behövt hållas tillbaka, för det har inte varit moget för att landa än. Det är inte som, det är inte gissningar som ligger bakom de här sakerna. Och det har ju alla varit, bara för att folk inte känner till de här sakerna själva, så tar man ju gärna till det där då, att det är faktiskt bara gissningar i allmänhet och från mig i synnerhet, det är inget annat. De här McAtee-kartorna som jag drog ut genom och stängde ner de där sidorna, de har ingenting med någonting att göra. Det är ju bara lite, det är rutor för fan och nät emellan. Och jag har inte lagt veckor och dagar på det här. Det är månader och år alltså. På dem bara alltså. Och då hade jag ju ändå en bakgrund som gjorde att jag liksom visste vad jag skulle gå på hela tiden. Och nu kommer ju det här. Det här går inte att komma undan liksom. Det är vad det är. Och det är nu. Det här är. Ja. Och det är ju lite trevligt. Och som sagt, det låter mig hålla på som jag började typ 2007. Det var nog inte liksom aktuellt då. Med avseende på helhetsutvecklingen då sådär. Och ja, jag vågar påstå att jag hölls nog under ganska strikt uppsikt alltså. Mm. Och som sagt, om de har geofensat så här länge. Mm, typ decennier. Mm, har de kunnat det där. Tog de bara liksom bovarna, banditsidan. De hade ingen idé om att det skulle komma någonting sen. Och man måste faktiskt titta om hur vederbörande sköter sig. Visar vederbörande tendenser, så här bekräftelsebehovstendenser. Självbildsproblem alltså. Självförakt. Mm. I runda slängar. Filosofisk materialism. Mm. Finns sådana tendenser? Klarar de här datorerna av att mäta det här? Ja, de gör ju det alltså. De gör ju sådana här preferenskartor. De lär sig ju. Det är det som är de självlärande. Det är ju det som är den artificiella intelligensens stora grej alltså. Mm. Först var det psykologer som satt där. Och resonerade kring varenda jävla tangentryckning. Mm. Och sen började de här lära sig själv. Men det här var ju inte förra året alltså. Nej, det var ju inte det. Det var ju en stund sedan tidigare faktiskt.
Ja, strikt uppsikt var ordet, sa Bilja. Det kan man nog fan säga. Och ja, och en tidigare toppolitiker är dömd för brott. 200 papper försvann från kvinnojouren. Då kan man väl säga är liksom lite speciellt. Och det är naturligtvis något som bara inträffar i undantagsfall då. Särskilt i Indien då, så to speak, alltså Sundsvall. Och 920 papper blev alltså 200 för bara 2016. Jättekonstigt alltså. Det här är väldigt märkligt alltså. Och hur kommer det sig att man gör så? Har hon förskingrat? Och det är klart att en förtroendevald som sitter i en situation där man har hand om vad man måste kalla för, i någon mån i alla fall, utsatta kvinnor som behöver samhällets skydd alltså. Från övergrepp och sådana saker. Och förskingra från en sån organisation, man får nästan säga att det måste nästan kräva en viss typ av moralisk disposition som kanske inte är i alla lägen beundransvärd då. Så kan vi väl säga. Det kan vi väl vara ensam, tror jag. Och här är det här, varför håller jag på och bladdrar så mycket om det här? Jo, för att det är någonting som är väldigt, väldigt märkligt. Alltså det är 920 000 kärringarna har förskingrat alltså. Och åklagaren nyper alltså den här på 200 alltså för bara 2016. Och så här står det då i artikeln som kom idag nyss i Sundsvalls tidning, och jag kommenterade den med vändande post. Ja, då kanske Sundsvalls befolkning skulle fundera lite på hur det kommer sig att de har en sån ledning som de förtjänar. Vad kan det bero på då? Ja, det är ju det här som är problemet alltså. Och det är ett jävla problem alltså. Svenska befolkningen har i den meningen. Sen har det tagit sig olika uttryck beroende på så att säga den socialkulturella disposition som individerna har, så är det absolut alltså. Men just ett sånt ställe som Sundsvall, och i de här korruptionsutredningarna som har gjorts, så visar det sig då att Norrköping, Sundsvall, Göteborg, naturligtvis Stockholm. Fast ändå inte Stockholm, det måste hållas ihop va? Sådär, så det blir inte lika flagranta öppna grejer. Det här är ju bedrövligt alltså. Och den tidigare S-politiken Elisabeth Unander döms för ekonomisk brottslighet. Hon har fört över 200 000 spänn alltså, från kvinnojouren till sig själv eller till bankkonton som hon disponerade. På onsdag meddelade domen vid Sundsvalls tingsrätt mot politiker som skötte kvinnojourens ekonomi. Elisabeth Unander är pensionerad nu alltså, men har en lång politisk karriär bakom sig med flera ledande positioner inom socialdemokratin. Socialdemokraterna i Sundsvall. Hon har även under många år arbetat på kvinnojouren och skött föreningsekonomi, och det är den rollen som brotten har begåtts alltså. Ja, vad ska man säga, det är ju inte en räv som vaktar hönshus där alltså. Det är inte en bock som vaktar örtagården heller, det är något värre alltså. Och som man säger egentligen, det är så. Det är liksom som med pedofiler och pästerskap och såna här grejer. Alltså, pedofiler söker sig ofta dit där. Det är klart att ingen vill ifrågasätta ekonomin hos kvinnojourerna. Och där hamnar ju naturligtvis de som är mest benägna att bete sig på det här viset. Det är ju helt självklart. Var någonstans är det minst risk för att bli upptäckt? Jag menar, har de reviderat en kyrka en enda gång i det här landet? Har det tvättats några kronor där, och i så fall om du inte har gjort det ens? Nej, det tycker jag absolut inte. Nej. Ja. Jaha, och för flera år sedan upptäckte kvinnojourens medlemmar att allt inte stod rätt till med ekonomin. Jourens medel ska i första hand gå till stöd, rådgivning och skyddsboende för våldsutsatta kvinnor och barn. Men redovisningen av flera utbetalningar var röriga. Alltså. Kvinnojouren upptäckte en rad oklara transaktioner och inköp som Elisabeth Unander hade gjort med jourens pengar. De ledde sedan till att föreningen krävde tillbaka totalt 923 438 spänn av henne. Summan ingick bland annat shopping och otillåtna köp. Pengar som förts över felaktigt till Unanders egna konton och semesterdagar och övertid som hon påstods ha tagit ut utan att ha rätt till det. Elisabeth Unander hävdade att hon var oskyldig, men i samband med att misstankarna uppdagades 2017 så lämnade hon kvinnojouren och alla sina politiska uppdrag och gick i pension. I samband med att brottsmisstankarna uppdagades 2017 alltså, så lämnade hon alla uppdragen alltså.
Jaha. Konstigt i tiden. Ja, det är som det, ja. Flera av de misstänkta brotten ska ha skett långt tillbaka i tiden och en del av dem är preskriberade. Och jag vet inte om det där kan kallas för förtroendepost. Alltså det är nästan så, va? Nästan till och med någonting som, det är ju särskilda förtroenden i det här. I sammanhanget om samhällets utsatta. Att exploatera dem, det kan ju inte vara liksom något tecken på någon större moralisk föredömlighet. I alla fall det borde vara snarare precis tvärtom, alltså. Eller? Ja, jag tycker nästan det, alltså. Det tycker det verkar konstigt, helt enkelt. Ja, och flera av de misstänkta brotten alltså hade preskriberats, säger man då. När polisutredningen var klar valde åklagaren Katarina Bäcker att enbart åtala Unander för transaktioner av pengar från kvinnojouren som Elisabeth Unander gjorde under 2016. Rättegången hölls för drygt 2 veckor sedan och nu på fredag klockan 11 meddelade Sundsvalls tingsrätt sin dom, alltså. Elisabeth Unander döms för trolöshet mot huvudman då hon vid 7 olika tillfällen har tillskansat sig pengar mellan 5 och 75 500 kronor från kvinnojourens konto. Totalt handlar det om 200 823 spänn då, kronor från kvinnojourens medel har förts över till Elisabeth Unanders egna bankkonton eller till andra konton som hon har disponerat. Elisabeth Unander döms till villkorlig dom och 60 dagsböter. Hon ska också betala tillbaka 84 123 kronor plus ränta i skadestånd till kvinnojouren. Det här är mycket speciellt, vill jag påstå. Men preskriptionstiden är normalt sett hur länge ska man behålla bokföringen egentligen? Det var 10 år förr i alla fall. Men, Det känns vilka jävla åtalseftergifter får man hålla på med sånt. I det här landet. Nej. Det får man inte göra. Det är inte en del av regelsystemet. Men och det här kommer ju väldigt sent. Alltså det här har ju liksom hållit på väldigt lång tid. Och under väldigt märklig tid dessutom också. Precis, ett tidsintervall som internationellt sett är väldigt speciellt. Och ur perspektiv av det svenska rättssystemet kan man nog påstå att det här är ännu mer speciell tidsperiod eller tidsrymd. Det är väl aldrig så ändå att det finns fler än Elisabeth Unander i Sundsvall inom politiken. Men Skifu till exempel. Ja, men eller hur? Ja, men vänta här nu alltså. Jaha. Ja. Men det här med svensk lagstiftning och det här och ja. Och kopplingarna in till de här politiska kretsarna, Socialdemokraternas ifrån Sundsvalls sida. Kan det vara någonting som har bäring på det här kanske? Kanske de känner varandra? Kanske det här är hållhagsbusiness rent utav också. Som finns med i det här. Och att det här har fått gå helt enkelt under lång tid. Utan kritik. Av en anledning. Undrar om Elisabeth hade något att berätta för någon. Tyvärr ryms ju inte det här riktigt under svensk strafflagstiftning på det viset. Det gör ju inte det. Men man vet ju inte riktigt hur det här förhåller sig med svensk lagstiftning överhuvudtaget. Det är ju uppenbarligen någonting som är av internationellt intresse, i alla fall för amerikanskt vidkommande. Så är det ju. Och de har ju sin tur med väldigt märklig situation nu, USA. Vad är det egentligen för lagar som gäller där egentligen? Konstitutionen håller nog, det ser den ut att göra. Men det är mycket som har blivit konstigt. Och ytterst ansvarig för konstitutionen och befolkningen är den amerikanska militären. Vi har för övrigt gott om amerikanska militärer i det här landet just nu. Mer gott om sådana än någonsin tidigare. Konstigt. Just i det här vid det här tillfället.
när Eriksson befinner sig i den situation som den befinner sig i. Mm. Och mecka för det här. Kalkutta liksom. Mm. Och nu kommer såna här grejer fram. När SKIF har hållit på som de har gjort hela tiden. Ja, undrar jag. Matfors verkar ligga bra till. Ja. Vi får väl se alltså. Alltså blåsa kvinnojourer i förtroendeställning. Det får väl ändå anses som rätt hyfsat hänsynslöst. Det måste man faktiskt säga alltså. Det är ju nästan så det är... Ja, det är optik i det helt enkelt. Alltså, hur jävla rutten kan hon vara alltså? Mm. Och dessutom är det en kvinna. Fan också. Ja, det är ju speciellt. Mm. Swedbank och SEB höjer bolåneräntorna. Och jag vet inte om SEB och Swedbank i några andra sammanhang figurerar tillsammans. Det där andra sammanhanget inbegriper en storhet som jag just har pratat om också. Det amerikanska justitiedepartementet, det vill säga de delar som inte är korrumperade. De där som har, så att säga, det svenska telekombolaget Ericsson under sitt fögderi numera. Mm. Ja. Undrar om amerikanska justitiedepartementet har en aning om att SEB sitter ihop med Ericsson här. Mm. De verkar ju ha det eftersom SAS fick några böter av Nasdaq också. Det här med Nasdaq är ju en väldigt underlig konstruktion. Mm. Globalt sett alltså. Mm. Verkar väldigt vara väldigt styrande till och med. Mm. Ja. Mm. Det är speciellt. Ja. Och som sagt, det biter ju bra då om man höjer nu. Men så kan man ju säga så här, om man tittar på de här räntehöjningarna då, de säger då. Så, vad är den långsiktiga förväntningen här då? Om man ser på räntepåslagen då på de olika bindningstiderna. Mm. Hur mycket de höjer? Vad tror de egentligen ska hända? Kan man utläsa något av det där? Och då ska man alltså ha klart för sig att det här är vinstmaximeringsenheter. Alltså det är ingenting annat. Nu får man sluta hålla på och tramsa med de här sammanhangen. Det är bara det. Och vi kommer tillbaka till det varför då. Och alla de här höjningarna sker också till en följd av Riksbankens räntehöjning samt stigande marknadsräntor, vilket resulterade i att upplåningskostnaderna ökar, skriver SEB i ett pressmeddelande för att verkligen förklara hur jävla illa ställt det moral och sanningsenlighet då. De flesta har förstått nu då att pengar skapas genom att bankerna skapar lån, och det här sker en avstängning i efterhand på en liten bråkdel av det utlånade beloppet inom Riks då. Mm. Så jag är inte så där jävla säker på att det här... Men folk ska förstå det här också. De ska förstå allt andra vi just har pratat om också. Så det, och de har en utgångspunkt som kanske inte är avundsvärd då i det här. Det ska man väl säga. Och just när det är så här, då kommer Silvio Berlusconi in på planen då. Och försvarar Vladimir Putins invasion av Ukraina. Mm. Hur var det där med Berlusconi egentligen? Hade inte han tv-bolag? Han är ju det värsta liraren alltså. Han sa, ja, han måste ju vara liksom... Mm. Men de såg det aldrig komma faktiskt, tror jag. De där bunga-bunga-parterna liksom. Det får ju Epsteins verksamhet att verka småskalig. Helt enkelt. Va? Påminner mer om Caligula, om man säger som så. Ja, jävlar alltså. Ja, vad ska man säga? Det är märkligt att i Vesuvio finns så mycket sump. Det kan väl inte bara vara en slump. Mm. Nej, det är ju så. Som Karl Gerhard uttryckte saken. Mm.
Ja, då kommer vi väl till det här med Ukraina igen då. Och på tisdagen då, nu på tisdagen, så sa Folkrepublikerna Donetsk och Luhansk tillsammans med de ryskkontrollerade delarna av regionerna Zaporizjzja och Kherson att de skulle hålla folkomröstningen om anslutning till Ryssland den 23-27 december, alltså idag. Och dagen efter beordrade då Rysslands Vladimir Putin en partiell mobilisering i landet. Åtgärden föranleds av behovet av att kontrollera den 1000 kilometer långa kontaktlinjen med ukrainska styrkor och ryskkontrollerade territorier. Ja, och så naturligtvis då att de här ja, mobiliserings- eller partiella mobiliseringshistorien då, ja, det är ju ett tillfälle som man naturligtvis använder sig av för att de här människorna som hamnar då i häkter då för att de har stökat på gatorna och protesterat och såna grejer då. De är ju naturligtvis geofensade så det bara räcker och blir över alltså, och det är all data som alla de har varit i kontakt med, alla de har pratat med, allt hur lång tid som helst tillbaka alltså. Det här är ju naturligtvis någonting man har förberett väldigt, väldigt länge. Ja, och då får de naturligtvis en inkallelseorder och då kan man ju inte nobba där, då får det 15 år på kåken direkt alltså. Och så. Mm. Det kan börja där, så de har ju liksom lite tid på sig. Det är bara låsa in dem rakt av med det, så. Ja, för de inte ska, och framförallt så de inte ska kunna stöka hemma vid då. Där kan man säga att här försvann alla upptänkliga möjligheter att mobilisera inom Ryssland för att ställa till oreda och destabilisering. Så kan man säga också. Jaha, och det är ju liksom ett fiffigt sätt, måste man ju säga. Och DPR och DLR, LPR, utropar sitt oberoende från Ukraina 14 efter att ha hållit folkomröstningar i februari. Folkomröstningar i februari 22 erkände Ryssland då de här som självständiga och inledde en militär operation i Ukraina som svar på uppmaningar om hjälp från de två utbrytarrepublikerna. Mm. Och om man ska se det här i strikt rättsliga termer, ja, då är det ju vad det är liksom. Jag menar, det är väl ingen idag sunt tänkande individ som inte fattar varför Majdan ägde rum och varför det var två eller tre, vart det ju, svenska hedersambassadörer för ekonomi och demokratiutveckling. De moraliska storfräsarna Carl Bildt, Göran Persson och Jan Eliasson. Jag menar, det är ju en optik som ingen kan ju missa. Det är ju följaktligen de tre moraliskt mest framstående stjärnor man kan tänka sig på den svenska politiska himlen alltså. Mm. Klarast lysande åtminstone. Mm. Eller kanske det är svarta hål, jag vet inte riktigt noga alltså. Det är ju lite sådär eljest, får man nog fan säga, så att det ska behöva gå till den typen, eller den graden av tydlighet innan man så att säga får några folkbildningseffekter. Och ja, det är ju lite sådär udda. Och det här med kommentatorsfälten är ju lite speciellt, hur det varierar med funktionen och så vidare. Just det senaste budet är det här, upptäckte jag själv också här, att man trycker på senaste kommentaren, då kommer de upp då igen. Då kommer de, annars göms de sådär på något konstigt vis. Och en annan egenhet som jag ska skvallra lite om i de här sammanhangen, att alla som är under pseudonym nu, det vill säga att de heter ja, Palle Fuling eller vad som helst alltså, sådär. När man på Messenger, då får man upp ett annat namn på den figuren då, eller motsvarande då. Mm. Där det finns person alltså. Mm. Det verkar som någon använder det här för att kommunicera nu. Mm. Det är konstigt. Ja, har man mätt det här så lång tid innan då med det här med geofencing och spatialdata, då är det nog så att det finns alltså möjligheter att göra det här. Mm. Kan det vara så att det här med macket är en del av allt det här också? Kan det ligga liksom som ett delmoment i det här? Mm. Ja. Ja, vi ska försöka köra lite macket i kartor nu då i vad som kommer. Och så får vi hoppas att inte vi springer allt för långt före då, så det blir tjuriga miner. Det har ju en tendens att bli det annars. Och
Vi ska prata lite om det här med korruptionen då, och för det gör vi ju aldrig alltså annars. Så vi tar lite idag då, så här. Trots att korruptionen är betydligt högre i kommunala bolag än i offentlig sektor eller offentlig sektor. Då. I stort fortsätter svenska kommuner att bolagisera sina verksamheter. Bolagiseringen av kommunal verksamhet är något som har ökat de senaste åren för att möta de ökade kraven. De ökade kraven på vadå? Ja. Bolagisering innebär att en kommun gör om en del av sin verksamhet, exempelvis en förvaltning till aktiebolag, där kommunen står som aktieägare. Och det här måste man ha klart för sig då. Ett aktiebolag som drivs i syfte att ge, ett aktiebolag är alltså någonting som drivs i syfte att ge vinst till fördelningen mellan aktieägarna om inget annat står i bolagsordningen. Det så kallade vinstsyftet alltså ska råda. 3:3 aktiebolagslagen utgör då emellertid det beslutskriteriet som ska genomsyra varje beslut som ledningen fattar. Alltså ett aktiebolag går ut på att generera vinst. Alltså det finns inget annat med de här energibolagen till exempel. Det är vad det handlar om helt enkelt. Och ja, så är det bara. Och alla som tror någonting annat, oavsett vad politiker säger. Nu börjar man snacka liksom strunt i strunt och snus i snus och sådana grejer snart. Alltså, men vi håller oss från det lite grann till. Men, ja. Och man har ju gjort utredningar, och de här utredningarna visar att flera kommunala bolag korresponderar alltså med kraftigt höjda korruptionsnivåer. Det leder just till korruption. Och då undrar ju vän av ordning, så här, det har man ju vetat hur länge som helst det här ju. Faktiskt. Ja, konstigt att det ändå fungerade förr. Ja. Allt blir sämre på något vis alltså. Alla ska tjäna, var det viktigt. Vad bra det blev. Ja. Jag har svårt att tänka mig att socialtjänsten på 1970-talet så där. Må ju ha varit hur som det var, men man har ändå svårt att tänka sig att ja, ska jag inte säga egentligen, men om man hade kvinnojourer eller utvecklat den typen av verksamheter och så inom kommunal regi, att man som alltså rak förskingring så där. Jag undrar, märkligt det här alltså. Ja, exemplen är otaliga på det här. Alltså Göteborg, Norrköping, Sundsvall har vi tagit upp då. Och många fler har alla haft problem med att bolagen låter politiker och tjänstemän utnyttja sina positioner genom mottagarna av förmåner för egen eller andras vinning. Dessa förhållanden sticker ut i den svenska offentliga sektorn alltså, som annars fortfarande känner oss allmänheten för frånvaron av korruption. Det här står ju liksom mer eller mindre på Wikipedia, såna här saker alltså. Kanske är dags att reagera lite och tänka efter det här om det här med energipriser och drivmedelspriser och allt sånt. Vad är det här för någonting ens? Det är speciellt, absolut. Det är svenskt. Ja, vi är fångna i våra egna vanföreställningar. Det är vad det handlar om alltså. Och vad sa Putin då? Vi skulle avnazifiera, va? Och Sverige skulle i Ukraina, och Sverige skulle bli, det var Lavrov som sa att Sverige skulle bli en bra förebild, eller ja, skulle verka som en förebild för Ukraina som skulle avnazifieras och demilitariseras. Ja. Men då kanske den här korruptionen som finns i Ukraina, den ska väl bort då kanske, ska vi misstänka det? Vi kan nog utgå ifrån det. Men då kanske inte föregångsmannaskapet ska vara det här som vi just läste upp nu. Med korruption. Och de här bolagen. Jag vet inte. Jag är inte säker på att det är en bra lösning alltså. Men någon annan kanske vet. Jag vet inte. Jag vet ju bara vad jag vet. Ja, USA säger att Ryssland kan stoppa kriget i Ukraina. Ja, det kan låta, kan åka därifrån. Ja. Och Ryssland skyller på nazister alltså. Ja. Och USA har uppmanat Ryssland att upphöra med sin straffrihet alltså. Ryssland deklarerade tillbaka om att bekämpa nazister, och Ukraina insisterade på att de hade rätt att vara fria. Och det är väl inga konstigheter egentligen. Det är ju bara avnazifierade. Det ska inte vara såna där liksom strömningar. Folk får tycka vad de vill alltså, men de får inte agera på ett sätt som drabbar andra människor i den meningen. Utsätta andra människor för tvång, våld
och så vidare. Det går inte faktiskt. Och ja, det här med FNs säkerhetsråd, det ja, Lavrov, man tyckte vad han tyckte, alltså gick. Mm. Säkerhetsrådet, har Kina sagt någonting om det? Har Ryssland sagt någonting om det? Har vi sagt någonting om FN, vad som kan hända med det? Mm. Vi har sagt att det måste finnas en överstatlig organisation på något vis. Men FN i sin nuvarande form av tappning är, ja, vad ska man säga, lindrigt uttryck korrumperat sen start. Och då har vi varit väldigt ovsamma i uttrycket. Förresten, har den här hedersambassadören eller särskilda ambassadören i Ukraina, Jan Eliasson, var inte han inblandad i den där lite grann, va? Och han är väl inget liksom, han verkar ju liksom, vad ska jag säga, lite moraliskt tappad ändå, alltså i det sociala umgänget. Han verkar lite konstig där i diplomatsammanhang, det vet jag bestämt, alltså. Har jag bestämt hört från säker källa, alltså. Tvärsäker källa, skulle jag vilja påstå faktiskt. Mm. Ja, ja, ja. Slem typ alltså. Ja, det är som det är nu helt enkelt. I många sammanhang, och det måste bli så nu. Och vi tar oss väl lite för pannan, och det borde faktiskt fler göra nu alltså. Och det här med aktiebolag, som det är någonting som drivs i syfte att ge vinst alltså till fördelningen mellan aktieägarna. Och om det inte står uttryckligen annat i bolagsordningen, och jag är inte säker på att man får göra liksom för stora avsteg i den meningen. Det är liksom själva syftet med den juridiska personen. Mm. Och utifrån det kan man då värdera olika åtgärder och insatser som har vidtagits för att uppnå det här. Borde vederbörande som, alltså till exempel det här med trolöshet mot huvudmannen, alltså förskingringsgrejer alltså till exempel, borde vederbörande ha insett alltså i förhållande till förutsättningarna som rådde eller inte och så vidare. Ja, och ja, Svenska kraftnät vill sänka elnätsavgifterna med miljardbelopp, ja. Men går det ens ihop med aktiebolagslagen att sänka avgifterna? Vad är det för jävla dumheter? Varför då? Och kommer man väl liksom, ja, en lättnad för slutanvändarna? Vad är det för jävla nonsens? Det finns inte utrymme för det i aktiebolagslagen. Det är i alla fall helt säkert. Är det handlar om de här elnätsbolagen, alltså opererar de i formen av aktiebolag, då finns det inte det. Det går ju inte. Det är ju själva syftet med hela prylen. Det är ju liksom, det börjar bli så jävla dumt som man håller på och ja, få nya krafter för att gå vidare helt enkelt. Ja. Ja, jag vet inte. Även om det är regionnätsföredragen som betalar de här nätavgifterna, innebär lättnad för slutanvändarna. Alltså hushållen och företagen, säger Lotta Medelius, alltså. Ja, bred generaldirektör Svenska Kraftnät enligt ett pressmeddelande. Ja, ja, vad ska man säga alltså? Ja. Och det är ingen risk att de här, det räcker väl med om, vi har ju sagt det här, enkelt hur fungerar det så här. Ja. Här görs, produceras energin då så att säga, reformen på energi. Energi kan inte förstöras. Rörelseenergi blir elektrisk energi här borta. Ja. Sen så på något vis så, ja, den här handlas på utsidan. Det handlar inte om själva varan, kan man inte ta i, för den sticks liksom på något vis. Ja. Men principen bakom det här, har vi produktionen och produktionskostnaden för varje enhet. Och här har vi slutanvändaren här borta. Ja. Fast här emellan, där finns den här jävla påsen. Det finns liksom en säck. Det går en slang in i säcken och så går en slang ut ur säcken. Och vi vet egentligen inte vad som rör sig i den där slangen heller. Det gör vi inte. Nej. Men det kostar då ett visst antal enheter valuta här borta i produktionsledet. Men i konsumtionsledet, där kostar det inte samma. Jo, det gör det ju för sig, fast det kostar lite till också. Mm. Det kostar lika plus inte bara moms, om vi säger som så. Mm. Och det är ju det här då. Och sen har det dessutom blivit så att eftersom den här varan som produceras och säljs inte går att lagra, så
på något vis så spekulerar man i prissättningen av varan. Utan att produktionskostnaden förändras. Alltså, som marknadskonstruktion så undrar man ju liksom om kunde de inte komma på ett bättre sätt att lura folk? Alltså det här är inte skitsvårt att se att nej, nej, det här får ni sluta med. Vi går inte med på det här alltså. Dra ni åt helvete. Första chansen vi får, och första chansen vi får, det är inte gå och rösta i ett val utan spårbarhet. Så kan ju valfuska hur mycket som helst och alltid gjort. Och vi kan aldrig kontrollera det, för det finns ingen spårbarhet. Noll spårbarhet. Vi kan aldrig veta om de har valfuskat i princip alltså. Det är ju liksom, om alla fotograferade sina valsedlar som de stoppar i de här valkuverten med biltelefon, då skulle vi ha någonting. Vi har inte ens det. Och det föreslog vi någon gång där. Ja, 2014 kanske då. Att det kunde man göra. Mm. Bara för den sakens skull. Men att blanda sig i det här tramset då. Och då kan man ju säga så här att om det ska vara tillåtet med valfusk, eller i vart fall inte vara det primära att det inte är det, då spelar ju valet heller ingen roll. Och då har vi ju då valhemligheten som är det viktigaste. Det är alltså viktigare att ingen får veta vad man röstar på än att valet blir rättvisande för folkviljan. Ja, då är det lite illa. Och det här, det är därför det här liksom, det är som ett stort nät som är spunnet runt oss som individer, och det är samhället. Och det här samhällsnätet är alltså kanske det mest korrumperade som planeten har skådat någonsin. Ja, det är tämligen intrikat, och jag tror inte det är någon svensk som inbillar sig att den svenska lagboken är den tunnaste publika publikationen på planeten. Nej, det tror jag inte. Och om man tittar i ljuset av då den byråkratiska historien, och Stockholmsbyråkratin är ju rätt gammal och rätt företrädare och har implementerats runt om på planeten också, lustigt nog alltså. Mm. Kan det ha någonting med det här att göra? Jag är inte helt säker. Någon annan kanske är säker och kan berätta. Jag vet inte. Ja, bakgrunden för allt det här, det är ju att kostnader för nätförluster, säger man, som är energiförluster och som uppstår i överföringen av el i näten. Och den har kraftigt ökat sedan mitten på 2021 på grund av stigande elpriser alltså. Ja, det slår direkt på Svenska Kraftnäts kunder, regionnätsföretag, stor el. Alltså, tittar man på det här långsamt och går igenom det här. Alltså, och så kommer man ihåg de här med producentledet, konsumentledet, och så finns det en mystisk säck som allting går in i, och så finns det den här mystiska säcken som det går ut ur. Inte allting kanske, det vet inte vi vad som händer där. Och ovanpå finns de här smarta elmätarna också här borta nu hos, i konsumentledet. Mm. Men allvarligt talat nu, snälla alla människor i Sverige, kom igen liksom. Det är inte, man får inte vara så naivt. Tänk så här, det skulle de aldrig göra, skulle någon ha sagt något, och alla är inte gemena på det viset och så vidare. Nej, så är det absolut. Så är det absolut. Men tänk nu på den här situationen idag, när vi får tillfället då att ta det i akt då, att beskriva den här donnan eller tantan på Sundsvalls kommun alltså. Som är alltså begår ett brott och tror det sett mot hur man förskingrar alltså. Mm. Och det är utsatta kvinnor det handlar om. Mm. Våldtäktsoffer och annat. De skäl om pengar av. Mm. Skattebetalarnas pengar. Mm. Jag menar, säger inte det någonting om moraliska gränser och spärrar? Lite grann. Vad gör man egentligen? Slår man barn? Slår man kvinnor? Slår man någon som är liksom inte kan försvara sig? Jag vet inte. Konstigt. Varför
sen, varför ens tveka sen om att när sånt för sig kommer, då får man väl ta skeden i vacker hand och konstatera, då får man väl utgå ifrån att det är den moraliska ställningstagarna som vi i alla fall kan bevittna i vår omgivning nu. Ja. Och de skulle inte hålla på att plundras på det viset, energibolagen. Eller? Och de här människorna på energibolagen som uppenbarligen medverkar till det här. Ja, antingen så är de ju patologiskt snedtänkande, eller så är de moraliskt rätt så tappade då, kan man säga, eller förtappade. Vilket man vill i det läget. Jaha, och dyrare grafikkort väntar. Nvidia, det var ju där med Nvidia-aktierna där, vi har Nancy Pelosi, det var Taiwan, det var Nvidia på Nasdaq. Verkar sitta ihop på något vis, eller inte? Lite kanske, möjligen, jag har ingen aning faktiskt. Och ja, och det här nya arkitekturen bakom chippen då, jag har fått namnet Ada Lovelace, jaha. Linda Lovelace och Deep Throat, vet du vad det var? Och Deep Throat var väl en agent också, va? Var det inte så? Så var det, var någon sån här, var inte det något konstigt? Kan det ha något med det att göra? Jag vet inte. Ja. Jag såg en diskussion i en tråd där. Jävla jobb, jag liksom aldrig talar om allting. Liksom. Ja, skedmatning har vi hållit på med en hel del, och kan säga så här, resultatet av det är alltså så här, ganska anmärkningsvärt, så kan man säga. Och utifrån den anmärkningen så har vi funnit att det är ingen mening att hålla på med det överhuvudtaget längre. Det så tycker inte jag, får man höra då, sen är det liksom färdigpratat. Ja, nej, jag tycker inte det då. Jaha. Brant börsfall för Ericsson efter Rysslandsavslöjandet, alltså faller brant på Stockholmsbörsen. Och vad ska man säga, Börje Brygga liksom, han är ju liksom rätt vig i ryggen ändå vid det här laget, det måste man ju säga, han är töjbar alltså. Och republikanska lagstiftare då skaffar nya dokument som visar att Joe och Hunter Biden då arbetar tillsammans för att sälja USAs naturgas och borrtillgångar till Kina. Och ja, det var väl tråkigt. Är inte det någon form av sanktionerat land från amerikansk sida? Det verkar konstigt det här alltså. Är det inte tungvatten och andra världskriget, så är det liksom telefoner och fan och hans mormor. Det har ju varit sanktioner förr i anledning av Ericssons verksamhet och betalningar till Bill Clinton och sådär. Och de här bilderna på McAfee-kartan där. Men där har man passat sig noga, även om det finns i varenda ruta finns det kopplingar till Ericsson och det här. Men det har man aktat sig noga för där. Att kliva i för mycket. Men det finns andra McAfee-kartor som man kan använda, och sitter de ihop i alla fall då, sådär så. Men vissa saker där, vissa segment har man försökt dölja det i, alltså, det är helt säkert. Och då hade man inte riktigt tänkt att de här McAfee-kartorna skulle dyka upp eller. Och det var ju en naturlig reaktion som jag tyckte då, att det är klart att de har nypt det där alltså. Men då var jag inte lika sådär på den tiden där att, ja, jag tyckte ju för fan konstigt att det får finnas så här länge alltså. Ja, det har varit en kamp länge, det har det varit. Och nu är vi på upploppet och nu ser vi målrakan. Så är det också. Och sen börjar nästa skede. Så att säga. Det här är inget sprinterlopp. Det är ett liv. Alltså det är livets väg. Helt enkelt. Och det här med Trump och den här special master då. I fråga om det här med granskningen av Mar-a-Lago. Ingripandet från FBI:s sida. Hur fan är det där egentligen med avklassificeringsrätten? Nu så sa ju Trump att han kan avklassificera genom att bara tänka. Ja. Så är det ju liksom. Det finns ju en exekutivorder där skriven av Barack Obama. Den gäller fortfarande. Jaha. Konstigt.
Bill Clinton gömde saker. Konstigt. Ja. Kanske de sakerna kommer fram. Kanske Hillary Clintons mail finns i de här sammanhangen också. Det kommer inte att bli bra. I det mest Clintons oras lojala landet på jorden. Det är helt säkert, det är helt säkert faktiskt. Och ja, som sagt, alltså speciellt alltså. Och ja, det kommer att bli tjurigt på sina håll här hemma. Var så säkra. Var så säkra på det alltså. Och ja, teknikfrågorna, Sveriges nya majoritet verkar eniga om. Kärnkraft och vindkraft i havet och uranbrytning och biobränsle och drivmedel och höghastighetsspaning. Hur ska en ny regering hantera de här frågorna? Ja. Konstigt. Har det något att göra med Investor? Jag vet inte. Svensk industri. Kanske lite då. Jag är inte säker. Ja. Det är vad det är helt enkelt. Och Jan Scherman sa så häromdagen då i Aftonbladet att regeringen efter förslag från partierna utser Public Service-stiftelsens ledamöter. Sverigedemokraterna har utsett Linus Bylund. Den politiska kopplingen är ett rakt rör. Se där. Så då finns det en politisk koppling alltså. Och in i riksdagen kom man utan att ha rökt fredspipa med den djupa staten. Kritiken från riksdagen mot den djupa staten och globalisterna, den är påtaglig och stark. Eller så är det inte det. Det är helt åt helvete. Och valet, snälla, kom igen. Spårbarheten. Abolitionsrätten. Ja, det är sådär alltså. Det är ingen höjdare. Alltså. Det är helt enkelt sådär bara. Får man säga. Ja, det är som det är nu. Och många är ju liksom lite sådär. Ja. De vill ta den lätta vägen alltså. Då skjuter de hellre pianisten när de tänker efter. Det är så illa. Och man kan säga så här, högmodet som svensken har i den meningen. Möjligheten eller chansen till att det inte kommer att betala sig på ett sätt eller annat. Det kan ni glömma liksom. Det duger inte alltså. Man sa ju från rysk sida eller Vladimir Putins sida att man skulle få lära sig i det här landet i alla fall den verkliga betydelsen av lidande. Och det behöver man ju inte ens längre ifrågasätta om det kommer bli så. För rätt många har ju en idé om sig själva som kanske inte riktigt, ja, den är inte allmängiltig om vi säger som så. Så kan vi ju säga. Speciellt faktiskt får man nog säga i alla fall. Och maj 16 skrev ett förslag om gratis mensskydd i skolan i Båstad. Och nu blir det verklighet. Och då tycker ju då min yngste son då att det här är ju för fan inte klokt alltså. Och han kommer ju utveckla en viss, eller i alla fall blyga tecken på skäggväxt då. Så, där. Så han undrar om gratis rakhyvlar skulle kunna vara någonting man kan tänka sig då i det sammanhanget. Ja, det är ganska, jag tycker han ska driva den frågan faktiskt. Det är rimligt. Och han får väl be mödernet om så att säga, ja, att de tar jobbet till hjälp och ger lite uppbackning i den frågan här. Så kan det inte gå till på det här viset. Alltså. Det är ju rena kränkningen skulle jag vilja säga. Terrormisstänkta gripna på Island alltså. Kommer de från terroristnästet eller har terroristnästet en liten filial där kanske på något vis. Jag vet inte. Juholt var i alla fall ambassadör. Det har vi Håkan Juholt för övrigt informerat ganska grundligt på Haninge Folkets hus en kväll. Om det här med monetärmekaniken och så vidare. Och han höll i vårt fall färgen ganska bra. Och
som att han inte förstod det, men jag vet inte. Och det här med militärindustriella komplexet kunde han gärna suttit i försvarsutskottet en hel del sådär, så det visste han ju. Mm. Han hade förresten en politisk sekreterare ett tag. Just det, ja. Vad heter han då? Anders, va? Lindberg. Ja, just det, han ju. Just det, han var ju det. Mm. Just det, han kom ihåg när han pratade med Hunde Damberg på Stockholms universitet och såg och sladdade där bakom hörnet liksom. Jag såg på andra sidan hörnet förresten. Jävla otur alltså. För Anders alltså. Mm. Mm. Seriösa grabbar där. Kanske. Men nu jämnar det ut sig. Det gör ju det. Det är ju fint tycker jag. Jaha, och ja, Ericsson fortsätter att exportera till Ryssland. Som sagt, produkterna kan användas militärt alltså. Och ja, vad ska vi säga? Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt svenskt liksom. Och det här memorandum on declassification of certain materials related to FBI's Crossfire Hurricane Investigation på Vita husets arkivpapper då, eller brevpapper. Jag vet inte exakt om det är otydligt det där att det här är avklassificerat. Ja, men det är ju, ja. Men ändå alltså. Ja, de utsåg ju faktiskt Joe Biden till resident och eller för, i så. Det har de ju gjort, så vad fan liksom. Ja, de får väl hålla på en stund till, men det här går inte. Det här var ju liksom, det var till och med meningen att de skulle utse han till resident ju. Man måste ju fatta det någon gång, men det kommer inte hända att de så att säga, ja, lägger sig ner med mjukdelarna i vädret liksom och väntar på att inhösta bestraffningen. Alltså det kommer inte att hända. Det är helt säkert. Ja, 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 trist som fan alltså. Jaha, och Sverige behöver en myndighet som ansvarar för digital säkerhet och försvarsförmåga. Ja, jag vet inte. Post- och telestyrelsen beslutade tidigare att produkter från kinesiska leverantörer som Huawei ska portas från den svenska 5G-utbyggnaden och Ericsson tappade marknadsandelar i Kina. Och ja, jag vet inte, ansvarsfördelningen mellan myndigheter måste bli tydligare och samarbete mellan myndigheterna och operatörerna som tillhandahåller digital infrastruktur måste fördjupas, skriver Sveriges vd Haval Van Tromt. Och jag skulle väl säga så här, ja men det är väl bara att bolagisera de här myndigheterna på en gång. Varför ska man inte göra det för? Varför ska man inte ha vinstmaximeringssyfte på myndigheterna? Varför inte? Varför har man inte vinstmaximeringssyfte på domstolar, på militär och rättsväsende överhuvudtaget? Är inte det bra? Jo, men det är bra. Måste ju vara bra. Varför skulle det inte vara bra för? Det måste väl vara bra. Det är ju kapitalistiskt. Då är det ju bra. Per automatik. Det är som det där med konkurrens. Det är ju väldigt mycket som många som säger, måste jag ha konkurrensen, det fixar allting. Okej. Okay. Ja, men fria kriget är ju konkurrens, då är det ju helt oreglerat. Menar du att det ska finnas någon slags konkurrensbegränsningar då? Aha. Vem ska de gynna då? Vem bestämmer det? Varför? Hur mycket ska någon få äga? Ska en person få äga allting på hela jorden? Och alla andra ingenting? Är det här svårt att tänka ut liksom? Eller föreställa sig att det ganska, kanske inte är så där jävla smart liksom? Nej, jag vet inte. Jo, det vet jag, men det är jättekonstigt att det här ens är uppe för diskussion. Alltså. Det är liksom smått deprimerande att konstatera att det ens finns människor som faktiskt förespråkar sånt här. Jag menar, det fungerar ju inte, det fattar vem som helst, behöver inte ens prova liksom. Det är bara det. Lite udda faktiskt, rent ut sagt. Och ja, stor felräkning i valet i Malung i Sälen då. Nytt skifte när rösterna räknades om. Och det är ju bara förnamnet på vad det här har varit för någonting naturligtvis. Och det är ju gjort för det. Det här är ju också geofensat och liksom, det finns ingenting av det här som inte är mätt och dokumenterat in absurdum alltså. Och det kommer att komma fram. Och nu ska hästen
den ökända hästen från Troja ledas fram till vishetens brunn som vattenhål betraktad. Alltså. Och när man dricker ur den här brunnen då, den ökända hästen från Troja, så ja, det kostar på liksom att få dricka här. Det är som en grindslant där. Det kostar på lidande. Mm. För visdom är bara hela lidande alltså. Och man kan leda hästen till brunnjäveln, men du kan inte tvinga den att dricka. Du måste välja att ta lidandet här. Och då gäller det ju så att säga att minska valfriheten ganska så självklart för svenskt vidkommande. För det lär inte bli något drickande annars. Nej. Det kommer inte insupas några kunskaper värda namnet som förändrar några känslogrunder och värderingar. Nu är vi nere på en nivå som jag... Ja, det låter som när jag pratade med barnen när de var små liksom. Ungefär. Mm. Ens. Ja, mycket speciellt alltså. Och ja, och så kommer det då människor som säger såna här saker att sossarna är korrupta in i minsta gen alltså. Ja. Ja, alla sossar är det alltså då. För annars gäller ju inte det där. För det har väl, en sosse är väl någon som röstar på. Eller är det något annat kriterium som utgör om man är sosse eller inte? Till exempel. Mm. Jag menar, man skriver sådana grejer, man sätter ju någonting i pannan på sig själv. Alltså genom att uttrycket så blir visst. Och det är precis som det här vi pratade om nyss då med geofencingen och det här och spatialdata. De mäter ju alltså, tangenttryckningar alltså. Och sen har det suttit psykologer och liksom analyserat det här från början. Och sen har datorn lärt sig själv. Mm. Jag menar, vad man får för betyg hos datorn om man, jag ska inte tala om vad han heter, men skriver sådana där grejer. Ja, det blir ju inte något, det blir inget VG i alla fall, helt säkert. Alltså. Och absolut inte MVG. Och jag vet inte hur mycket under IG det finns. Alltså. Farlig för sig själv och samhället eller andra. Eller? Jag vet inte. Bör sittas... hållas i fängsligt förvar till dess att vederbörande kan införas på institution för behandling eller jag vet inte. Löjligt i alla fall, hur som helst. Och polisen och bankerna i gemensam aktion mot ekonomisk brottslighet och ja. Mm. Den stora ekonomiska brottsligheten, var begås den någonstans? Den begås av bankerna. Mm. Ja, det är uppenbart så. Mm. Ja, det här blir lite löjligt alltså. Det blir lite löjligt. Och den polisiära verksamheten. Så där alltså. Pride-tåget. ÖB. Pride. Politiserad verksamhet. Mm. Men då kan vi lika bra ha vinstmaximerande verksamhet där också. Mm. Ja, jag kommer ihåg för länge sedan alltså, när Tore var kommissarie på Söder. Alltså, det var helt annat alltså. Nå, helt Tore Wiklund. Det var helt annat då. Han hade aldrig accepterat här, det kan jag säga. Jaha, och SAS åläggs vita av Nasdaq av Stockholms disciplinnämnd alltså. Och det är naturligtvis ett sketbelopp sådär. Och ja, vad ska vi säga? De är väl tvungna antagligen. Så är det ju. Eller inte bara antagligen, de är tvungna. Det är helt säkert så. Och ja... Som sagt, det är inte strategiskt planerat det här med Ericsson överhuvudtaget. Och det här spelas inte ut enligt någon speciell regi. Alltså. Det här är bara jävla otur att de hamnar så här hela tiden med allting. Och hela världen vänder blickarna mot det här jävla landet. Då. Och den befolkning som har låtit det här ske. Alltså, alltså det framstår ju inte som något sånt här vidare bra... Någon vidare bra grej det här. Att vi har låtit det gå så här långt. Jag tror inte det. Jag tror fan inte det alltså. Och
ja, det må ju vara som det är med den saken nu. Och vi har ju, ja, som sagt, en fantastisk tid att se fram emot. Det är ju bara det. Och den här helgen lär ju inte bli något sådär. Och visserligen kommer jag träffa Conny i helgen och det är för jävla kul alltså. Men fan vet om vi hinner med någon mys alltså. Det har jag svårt att tro alltså. Han ska röra sig i rätt så stora rörelser över landet just nu alltså. Ja. Och som sagt, det gäller att få igång elasticiteten i tankebanorna. Man måste få de här att svänga ut lite till alltså. Få lite andra angreppsvinklar eller grepppunkter, hållpunkter. För att kanske den stannar upp där i tanken och ser sig om. Fan, är det här någonting jag missat alltså? Finns det någonting i det jag redan vet som ser annorlunda ut ifrån det här hållet, ur det här perspektivet? Ja, faktiskt. Och det är fantastiskt när Kina så här uppmanar Europa att ta positiva steg i klimatfrågorna alltså. Och ja, det är bra med draghjälp från Kina. Och miljörörelsen är ju fantastisk nu. Alltså, vilken kraft alltså man märker att de representerar. Och det här med att de klarar sig kvar alltså. Fan, är det Sälen där? Det vänder bara på en rösträkning. Kan det vara så att stödröstas då? Eller kanske inte ens har stödröstats, så har stödräknats. Hur vet vi det? Spårbarheten på valsedlarna naturligtvis. Den är avgörande. Det har vi ingen. Nej, men vi har ju hemligt så ingen vet vad någon annan röstar på. Hur ska man bevisa vad man själv har röstat på? Vi kan väl säga så istället då. Hur kan någon bevisa vad man själv har röstat på? Varför kan man inte? Varför är det inte meningen att man ska kunna det för? Ja, hade man då så att säga legitimerat och skrivit sin namnteckning på den där och den hade blivit verifierad av en röstförrättare, då hade man kunnat bevisa det genom att begära ut den med hänsyn taget till hur röstlängderna ser ut. Det hade varit mycket smidigt så. Men nu går ju inte det av någon anledning. Varför tror ni det är så? Hur kan det komma så här? Vad kan det enda möjliga syftet vara? Samhället ska ju skydda mot förtryck och åsiktsfriheten och sådana här samhällen. Det är ju samhällets uppgift. Eller menar man ger upp den då? Direkt? Jaha. Ja, ja. Åh fan. Det finns ingenting som... Ja, det har man ju i USA då det där. Det har man ju då när det gäller då techjättarna och sådär. Har man ju brott mot konstitutionen i form av de här yttrandefrihet och sådana här grejer. Ja. Ja, ja. Det är ju speciellt alltså. Det är nog dags att tänka till för många nu, jag tror det. Det är ju verkligen en trevlig helg och sug och svälj för det svenska folket skulle man kunna säga. Ja, faktiskt fantastiskt. Och det verkar som att Facebook har en idé om man kanske skulle ta och lätta på trycket på Donald Trump. Sådär. Och det, han har ju sådana här förvärvsbolag för övrigt och de har haft en massa bottar i sitt register så att säga som de har kört. Fan också, det blir inte bra alltså, det är omöjligt alltså. Och nytt coronavirus stoppas inte av vaccin, och fy fan alltså, hur ska det gå med allting alltså? Det är ju för jävla hemskt helt enkelt. Och Reine tjurar till lite här, han känner sig moloken idag, han skulle dricka mycket grogg ikväll sa han, så han pallar med det här fortsättningsvis, för nu är han orolig för liksom, ja, befolkningens mentala välmåga helt enkelt. Det här går ju inte liksom, så länge roll hur lätt det blir då. Så, men ja, raka piper, härligt, inget jävla knussel alltså. Ja, nej, men det är så. Så är det faktiskt. Det är lite trist. Och i USA själv med pandemipengar då naturligtvis. Det är samma moraliska hållning ungefär inom den amerikanska förvaltningen som inom den svenska på väldigt, väldigt, väldigt många håll alltså. Och det här motverkas genom att bara, det är bara slita ut Carl Bildt och Hillary Clinton och köra över en till Gitmo. Ja, avrätta dem. Då går det till sig.
Alltså, kom igen nu. Jag hoppas faktiskt att folk nu tar ett steg i det här och försöker tänka efter eller reflektera lite över det här faktiskt. Ja, och överhuvudtaget alltså, vad sa egentligen då Sidney Powell för de här år sedan när det liksom begav sig? Har hon bara försvunnit och dött hon eller? De här människorna som var så framträdande då, vad tog de vägen? Vad gör de? Ja, man kan ju säga så här, visste de inte om att det var stingoperation då gjorde de inte det. Alltså. En del sägs ju, Jason Chaffetz och Trey Gowdy, som så sägs ju, de pallar inte mer det här mer alltså. Mm. Men ändå ser han ut som en jävla quitter, Trey Gowdy, alltså. Det gör inte Jason Chaffetz heller. Mm. Ja, de dyker upp lite sporadiskt i olika kanaler så där. Kan det vara så att de ändå faktiskt, de är ju liksom jurister på det sättet, eller på det sättet som man, ja, inte på svenskt vis, alltså, utan man kanske skulle kunna förvänta sig att jurister skulle vara på något vis. Mm. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Jag vet inte. Och FBI går från klarhet till klarhet, och vad ska vi med den amerikanska befolkningen i vart fall med den där skiten till då? Och man tar bort agenter från det här med utredningar av sexuella övergrepp och så vidare. Och för att hålla på med politiska utredningar. Och det är klart att om det börjar närma sig nu då i de här sammanhangen då, vi kommer lite närmare med Epstein och såna här grejer. Mm. Ja, då vet det fan alltså. Då vet det fan. Ja, men någon annan kanske vet. Jag vet inte själv. Mm. Och som sagt, det är inte jag som raderar på i kommentatorsfälten. Det vill jag väl ha sagt också. Och man flaggar nu för järnvägsförbindelser mellan Östersjön och Svarta havet. Mm. Helt plötsligt så där. Och det har pågått ett tag sedan 2007 då. Och det är ju väldigt konstigt alltså. Åsa Nisse har grönt hår igen. Och det kan man ju säga är liksom signifikativt som vanligt. När varje gång det är grönt hår så ska så att säga trovärdighetsbarometern falla ytterligare ett streck alltså. Det är själva opinionsbildningspoängen i de sammanhangen. Och jag vet inte. Det skulle liksom mer än fördubblas det här kostnadsbilden för hushållen då i storstadsområdena, tvåbarnsfamilj och ja. Ja, klart. Om några dagar i Korea, om hur Putin gräver sin grop allt djupare, det är Charlie Picture som är i farten och jag vet inte heller längre om det är så mycket kvar att säga i de här sammanhangen. Alltså. Och man diskuterar att man måste absolut få ner de här Archer-systemen då till Ukraina, och det är möjligt att Ukraina har då fått då stridsledningssystem och allting och utbildat operatörer på det här också då i för att kunna sätta in de här systemen samverkande då med olika vapenslag då. Eller också är det ju inte det. Och någonstans måste man börja haja det här liksom med vad är det för typ av strid och vad har man för typ av strategisk planering i de här sammanhangen och vad har vi för syften i det. Och det kan man ju säga så här att ja, nu börjar det bli rätt givet helt enkelt och man måste försöka nu. Nu måste man försöka. Det finns inget val alltså. Det finns inget snart att gå. Nu får man hoppa ner i vishetens brunn här och ja, försöka simma som hästar. Eller som ökända hästar från Troja då kanske. Och ja, det går tungt för Zuckerberg då naturligtvis i samband med det här. I samband med att Donald Trump kanske ska komma tillbaka så åker då Mark Zuckerberg kärring på en massa tråkigheter. Alltså juridiska klagomål över användning av välgörenhetsorganisationer för att påverka valet 2020. Och det kan man ju säga, så här, det ligger väl lite i tiden och ja, det verkar vara mycket med de här valen alltså. Mm.
Tänk om Eriksson har lagt sida. Oj, Sverige blir en statsangelägenhet plötsligt. Mm. Och det företaget Eriksson är en statsangelägenhet redan. Och det är amerikanska justitiedepartementet. Ja, just det. Mm. Och Donald Trump har uttryckt nytt förtroende för amerikanska justitiedepartementet. Fortfarande förtroende för amerikanska justitiedepartementet. Han menar nog förmodligen den del som inte är korrumperat då. Mm. Jag vet inte. Men det kan, jag får känslan av att det är så. Alltså. Och ryska kärnvapen kan användas för försvaret till fångatagna regioner. Eller till, ja, så att säga, regioner man har tagit då. Mm, varnar Kreml. Mm. Vi måste rösta upp till dess att befolkningen förstår den verkliga innebörden av kärnvapen. Och det är alltså inte radioaktiviteten i det här som är farligt. Det är smällen. Mm. Men den kan man ju åstadkomma på annat vis. Och vad då liksom? Mm. Men det är ett bra skräcken för radioaktiviteten och det här. Det är i alla fall rätt så bra för att hålla energimarknaden på en nivå och riktning som ja, gynnar vissa etablerade enskilda nyttomaximeringsintressen. Så är det också. Mm. Konstigt. Att ingen har tänkt på det alltså. Ja. Och Ukraina hotar då med 5 års fängelse för den som röstar i det här bluffvalet som börjar idag då. Och det kan man ju säga är snällt gjort av dem. Faktiskt. Och ja, det är konstigt alltså. Putin slaktar civila och USA skickar militären till Sverige, inte till Ukraina. Ja. Och en och tre särskilda sändare. Ja, men alltså, det finns gemensamma nämnare ofta som kan utgöra en vägledning för hur man ska förhålla sig till en frågeställning för att få en riktig problemformulering. Mm. Hur man ska så att säga lösningsorientera sig. Mm. Jag vet inte. Men det är svårt att se. Fantastiske Marcus Kajalmackan alltså. Han får fantastiska recensioner av folk alltså. Ja, jag tror inte han använder en enda bot alltså. Det har han aldrig gjort alltså. Utan han är liksom en äkta helylle kille alltså. Ja. Nej, men jag får inte, det blir tjatigt att bara hålla på med det där. Så det, ja, jag vet inte riktigt om vi ska dra det så mycket längre. Det är ju rätt tätt alltså nu. Och det är ju trist historia alltså det här med att läkemedel och ja, svart marknad för läkemedel växer fram. Och utvecklingen i samhället går åt helvete helt enkelt nu i det här. Och det är meningen alltså, den optiken måste vara klar. Folk måste se, folk måste förstå, folk måste tänka, resonera kring det här. Vad är det vi måste ändra på? Och varför? Det är bara så. Och det är tankar som individen eller resanden själv alltid har att hantera längs livets väg alltså. Och det är den förmågan som vi måste utveckla tillsammans. För bara om individen utvecklas så kan samhället utvecklas faktiskt. Och det är ju liksom inte sådär egentligen jättesvårt. Alltså nu hör man till och med från polisen själva då att man tycker inte det är seriöst med kollegor som dansar och gråter eller apar sig rent allmänt i uniform alltså. Och uniform, det är ju vad det låter alltså. Och i den så, där håller man inte på med sånt alltså. Man gör inte som Sanna Marin liksom, som statsminister. Det är liksom ovärdigt. Man får resa sig med uppgiften, punkt slut alltså. Och om hon ska välja idag uttala mig som privatperson, jag kan göra klara känslomässiga distinktioner mellan privatliv och yrkesliv. Mitt känsloliv ser helt olika ut beroende på vilken roll jag befinner mig i. Ja, godnatt. Yxskaft höll jag på att säga. Ja. Och här hemma med regeringsbildning och annat, så jag vet inte alltså. Och det handlar alltid om IT-problem nu för tiden, den här informations
klimatet då, och Svenska kraftnät anmäler sig själva för, ja, de har registerkontrollerats av säkerhetspolisen då, eller 3700 personer i alla fall, registerkontrollerats av säkerhetspolisen trots att kontrollen egentligen skulle ha avslutats. Det här är ju fantastiskt alltså. Det är en bländande optik. Det är det. Det går att se ur hart när alla möjliga perspektiv som existerar nu. Vad det här är för någonting. Vad går det här i för utvecklingsriktning? Vad kommer det här landa i? Det är bara så. Systemet är skuldmättat, har jag sagt det. By the way, liksom. Jo, men det tror jag har sagt faktiskt. Och ja, det är ju inte mycket, och folk kommer hålla sig undan den ryska mobiliseringen och godnatt. Ja, det är lite sådär speciellt alltså. Och Zelensky vill ha en specialtribunal för att straffa Ryssland för den här invasionen då. Och det är teater, det är teater, det är teater, det är teater. Och nu måste man faktiskt ta och se lite grann i den delen alltså. Och svenska resenärer blir utkastade från hotell i Turkiet alltså. Det är ju fan att det ska behöva gå så här långt alltså innan vi vaknar i det här landet. Ja, det kan man säga. Det kan man verkligen säga. Tidigare justitieminister döms till döden i Kina. Och det händer just nu. Samtidigt som svenskarna blir utkastade naturligtvis. Och Orbán uppmanar EU att häva antiryska sanktioner. Ja, jag vet inte. Det verkar liksom, det är samma tema någonstans i det här alltså. Och ja, ännu en mäktig ryss att trilla i trappan i vanlig ordning. Ja. Ja. Och som sagt, vem kan tjäna på sånt där alltså? Kan bara vara en part. Finns inte annat alltså. Faktiskt. Och om vederbörande bedöms vara opålitlig i det här trapptrillandet då, så måste väl ändå rimligtvis prioritetsordningen vara att säkerställa både tidigare och nuvarande informationshanteringsmöjligheter. Då finns det väl ändå bara en presumtiv nyttotagare av den här typen av händelser. Så det är den djupa staten. Det är det alltid alltså. Jag menar, staten kan ju låsa in den. Tvivlar de på det? Det kan de inte. De mördar den istället. Sådär. Och drar allt ljus på sig. Ja, ja. Ja, ja. Det är klart. Och ja, och så ska man säga alltså. Och då kommer någon stjärna och säger då, har de bytt taktik för att vara vanliga att hängas i dörrantaget? Nej, det här är inte det är inte den ryska statsförvaltningen som ligger bakom det. I alla fall inte den delen som vill Rysslands väl. Det är den djupa staten som ligger bakom den här typen av tilltag. Det gäller att förstå det här nu, faktiskt. Och som sagt, gripna får inkallelse redan i arresten. Och det verkar svårt att förstå liksom. När Svenska Dagbladet går ut med en sån artikel. Och det är liksom, det är ett öppet erkännande att det är så. Det är precis som jag har beskrivit nu alltså. Och det är inte på något annat sätt. Det är att förhindra vidare destabilisering inrikes för ryskt vidkommande det här sker. I den delen. Ja. Och jag menar, att mobilisera i de här sammanhangen med gällande det här gränssnittet då mellan Ukraina och de här presumtiva ryska delstaterna, eller vad vi så kallar det för. Mm. Ja, men vad innebär det? Ska det ställas gubbar i armkrok där? Eller hur fan uppfattar folk att det där ser ut egentligen? Ja, men det funkar så att det finns ett antal observatörsposter, det finns övervakning alltså. Ja, elektronisk då, eller telekomutrustning då, så här, och en rad olika system för det. Och för att backa upp det här, då ligger inte folk i skyttevärn beredda på stormavstånd. Det är inte det det handlar om. Det står artilleriförband rätt långt bort alltså. Och då finns det då någon gränszon där då som man kör upp. Mm. Och kliver man i den, då får man fan skylla sig själv alltså. Då blir det heavy metal igen, alltså falling from the sky. Ja, och sådär. Det är bara så. Och ingenting är någonsin planerat i de här
sammanhangen. Den här krigsfången då som kommer tillbaka, han riskerar inte fängelse i de här sammanhangen här i Sverige i alla fall. Alltså. Och det här med terroristinkubator som Erdogan tjafsar om, det gills inte helt enkelt. Och ja, det är ju liksom lite halvmässigt nu måste man ju väl säga alltså. Och marknaden för publika molntjänster dominerar stort av Amazon Web Services, och det är ju en ren Ericsson firma alltså, ingenting annat. Det är bara att titta på hemsidorna och, eller titta på bloggen. Om ni googlar AWS då, AWS då, så kan ni titta på det. Och det här med varumärket Amazon, vad är det för någonting egentligen? Ja. Samma sak med det här Red Bee som lägger ner. Har det någonting med BBC att göra? Hade Red Bee någonting med han, den där Jimmy Savile? Hade Jimmy Savile någonting med pedofili att göra? Hade pedofili någon i de här kretsarna och kring kungahuset och sådär? Han kanske kände prins Charles, eventuellt kände prins Charles honom till och med rent utav. Alltså den här andra killen, Andrew, han kanske kände någon också eller så. Eller något. Han kände i alla fall Epstein. Och Charles och ja, jag vet inte om de kände varandra, de där två brorsorna. Eller? Hur fan var det där egentligen? Ja. Nej, jag har ingen aning. Det är ju jättekonstigt. Det är svåra, långa hopp liksom. Sådär. Så man går inte svårt att veta. Och Lars Heikensten tycker att nu är det hemskt allting och livet är ett helvete. Och ja, man kommer förvärra inflationen, säger han då, i det här, och verkar helt glömt bort att pengar är enskilt, eller allmänna betalningsmedlet är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder. Det är ju fantastiskt så här dags. Ja, jag vet inte. Lustigt är det i alla fall. Och speciellt alltså. Och nu släcker vi då i energikristider, så släcker vi Öresundsbron på nätterna. Kom igen nu för fan alltså. Okej liksom. Vad fint. Vad fint faktiskt. Ja, det måste man ju säga. Och ja, jag vet inte egentligen om det är så mycket att diskutera om. Som sagt, Hitler fick köpa tungvatten ifrån investorföretagen. Och det fick Manhattan-projektet också. Samtidigt. Mm. Och ingen sa någonting om det, låtsas som de inte visste om den andra. Nej, kanske det, kanske. Som sagt, och man börjar komma upp i såna här grejer på DI till exempel, att ja, det förs en diskussion om att inflationen är importerad och Riksbanken kan inte påverka den här liksom. Och det finns ingen mekanisk koppling mellan bankernas skapande av lån och de så kallade styrverktygen, alltså räntenivåerna som Riksbanken har. Ja. Och nu kommer det dessutom att inflationen är importerad och ingenting som Riksbanken kan påverka. Aha, så det är liksom ett hittepå alltihop då? Finns det mer inom den ekonomiska vetenskapen som är hittepå? Jag är inte säker på det heller. Alltså, jag vet ju inte, men det måste man ju vara expert för att veta någonting om. Alltså, har jag hört i alla fall. Så det kanske... Ericsson lägger ner svensk-finsk medieverksamhet alltså. Ericssons dotterbolag Red Bee Media, tidigare Ericsson Broadcast and Media Service, verkar skrotas. Det rapporterar nyhetsbrevet Telekomnyheterna. Jag vet inte vad man ska säga. Vad är det här för konstig tid vi lever i? Det är ju märkligt alltså. Och Saruman där och liksom, ja, jag vet inte. Det här med telefoner och där ögon, Global Eye. Hur är det här egentligen alltihopa? Det är fantastiskt. Det är det. Krisinformationen haglar. Teatern går på högvarv. Publiken befinner sig i andlös spänning och förväntan. Och då är dagens fredagsmys slut. Och ni ska ha det största av tack. Och ni kan naturligtvis se fram tiden an med en enorm tillförsikt. Ni är jordens bästa internetpublik. Det är all time high alltså. Och jag önskar er en fantastisk helg. Och brinner det så brinner det, då hörs vi
Annars hörs vi på måndag. Så trevlig helg på er.